Välkommen till den lättsamma podden Let Me Know om den amerikanska rockgruppen Kiss med Marco och Bernt. Nu kör vi! Då var alla välkomna till ett nytt runda bordsamtal och dagens tema är ordet är fritt. Och de som vi har här, det är de här vanliga lurkarna. Vi aldrig känner igen. Bernt Månsson, lite halvdålig idag. Daniel, glad för han har sportlov. Snart, vecka 10, vi är ju sist här uppe. Och Johan Wallin är glad för han har köpt hela Angelsamlingen. Eller hur? Och Roger är glad för att han har... Vad är det för jävla knarktröja du har på dig egentligen? Vad har du köpt den där? Ja, Ace i armhålan. Ja, du har se Ace i armhålan. Oj. Bara det säger allting. Vad är det för någonting? Så att välkomna allihopa till detta samtal. Så att, vet alla spelreglerna här då? Nej. Jag kan en spelregel. Och det är att vi inte lämnar någon utanför. Så att jag säger Marco, varför är du så glad och respekterar vad andra tycker. Det är gamla klassiska. Ja. Så att tycker vi olika så tycker vi olika. Ja. Men vi har ju glömt att prata om dig Marco. Du har ju varit riktigt dålig. Ja, jag har varit sjuk men nu är jag tillbaka. Men jag är helt förstörd utav penicillin. Kan ni tänka när man käkar penicillin? Det är 6 tabletter varje dag. Ja. Jag hatar att ta den där. Jag bara känner när den kommer nära näsan. Där jävla lukt. Och fy fan. Och nu är vi tillbaka. Bernt och jag har inte spelat in ett enda avsnitt på 2 veckor. Känns jättekonstigt. Och som tur har vi haft avsnitt på lager. Som vi har släpat och var sjuka så här. Jättedåliga att spela in någonting. Så att nu blir det mycket spela in. För nu är lagret slut med tack vare att Peter Criss avsnittet kom ut. Och innan vi börjar så är jag lite glad att den rusar rätt så bra och det är en jävla hög medeltidslängd på den videon. Så folk, de tittar igenom den väldigt länge. Det tycker jag är häftigt. Ja, men det är roligt att höra. Men när vi pratar om de här skivorna, nu börjar vi ha gjort en del. Det kan bli jobbigt att prata om en del av skivorna som kommer framöver. Jag tänker ju på... Ja, men alltså, jag kände det lite grann redan med den här Peter Criss-skivan, men det finns ju skivor som är 7 resor värre. Ja. Och hur man kan hålla en entusiasm och glöd kring en skiva som man kanske inte ens tycker om. Det blir spännande att se. Ja, det är väl redan svårt med nästa skiva som vi har utlovat, Erik Carr där. Jag känner lite vibbar där. Den där skivan, den är svår. Den är svår. Ja, den är inte färdiga låtar på den. Nej, men jag satt och tänkte att vi tar den som en demoskiva. Kan du hålla upp den där? Gud vad fin alltså. Oj. Är det boxen det där, Ben? Det här är den dyrboxen. Ja. Men det finns en liten grunka här. Ska se om det ska väl lysa om den? Ja, men lugn nu här. Jag tryckte sönder ena ögat på den där boxen. Ja. Nej! Varför då? Det var ju onödigt. Jag vet inte. Var du arg på Erik Carr eller? Nej, det skulle jag aldrig bli. Herregud. Nej, jag vet inte vad jag gjorde, men det vart så ögat åkte in så att... Tittar du på hockey samtidigt och Djurgården förlorade mot AIK? Ja, det var den matchen. Ja, men hejar du på Djurgården, Johan, eller? Ja. Har du läst den här som har kommit nu för några månader sedan? Det är ganska bra. Ja, bra. Då är vi 2. Det är ju som så här pojkar, att man måste... Det finns en USB-port på den här. Ja. Erik har tydligen blinkat färdigt. Jag måste ladda upp den här för att det ska... Ja. Men när vi kommer till den här skivan så kommer det bli spännande. För jag vet inte hur många utgåvor det finns. Hur många låtar det finns. Alldeles för många. Ja. Jag har en komplett förteckning. Jaha, herregud. Den ska du inte ge oss. För vi går på Spotify-listan bara. Men jag är väldigt nyfiken på den dagen Daniel ska sitta och lyssna på White Tiger.
Det avsnittet ser jag fram emot. Ja, den är jättespännande. Jag kommer inte vara med i det avsnittet. Det kommer du visst vara. Inte Magic Bullet Theory. Det står i avtalet du har skrivit under. Ja, just ja. Ja, så att det är så. Nej, nu börjar vi med runda bordsamtalet och gubbarna är laddade redan. Vi hade lite försnack innan vi började och de är peppade allihopa. Bernt kan göra en varning att han kan få en PMS-kräkning mitt i det hela, så att var beredda på det. Så att han inte får det. Så att, eller så spelar ni in så har ni slow motion på honom och gör en viral. Bra podd, vet du. Ja, det blir viralt då. Det Kiss-album ni lyssnar från början till slut utan att skippa en enda låt överhuvudtaget. Och jag kan börja att jag har inte många Kiss-album jag gör så på. Och den jag på rakan kan säga att jag lyssnar från början till slut alltid, det är faktiskt Destroyer. Och jag vet inte varför, för där tycker jag att allting passar ihop så himla bra. Det bara flyter så här fint, organiskt emellan. Och för mig är det väl Kiss första konceptskiva egentligen. Inte det äldre som när de försökte göra en konceptskiva så var det ju pannkaka. För min del i alla fall. Johan Wallin tycker väl säkert annorlunda, för jag ser hur det morrar där redan i hörnet. Men jag tycker att Destroyer är för min del den skivan. Jag lyssnar alltid från början. Den kan fortsätta bara snurra på repeat. Och jag stänger inte av förrän jag tycker nu har jag lyssnat färdigt på skivan. Och då byter jag. Så det kan hinna gå 2 eller 3 varv. Och jag tycker den är bra. Har ni någon annan Kiss-skiva som ni har så? Som av en händelse, Marko Rovinen, så kom det en skiva efteråt. Aha. Och det var ju som så här att jag håller med dig när det gäller Destroyer. Sen kom den här. Ja. Syns har du inte vädrat den idag? Ja, det är nämligen den här lilla tjocka skivan. Det här. Rock'n'roll over. Jag kan förstå att den passar hem bra i ditt hem och du spelar den. För den har ju ett tema som heter Mommy Take Making Love, Take Me, Calling Dr. Love. Det finns ju ett tema som passar Bernt där rätt så bra. Eller har jag fel, Bernt? Ja, det är som så här att när den här kom så hade jag varit ute, det jag hört historien om när jag sålde Rock'n'Roll Over, åkte ut till alla kunderna i Stockholms län. Gör aldrig det, tips bara. Jag gjorde det och efteråt så kom jag hem, lyssnade på den och den gick och den gick och den gick. Sen var jag tvungen att vända på den för en LP-skiva. Men alla de här låtarna som finns med, de är som jag tycker tunga, bra. Det finns ingen anledning till att tänka så här, men fy fan, nej, den där, nej, verkligen inte. Utan den har liksom bara gått sida efter sida efter sida. Ja, ni fattar. Och när vi börjar fundera på de här frågorna så tänkte jag länge, vad är det för skiva egentligen? För att andra skivor, jag menar, det finns ju de Kiss-skivorna som är bättre, men det här är den som jag har som min 10, alltså den som man 10 låtar och sen kör man den bara tills man inte pallar längre. Men vad menar du med bättre? Det är ju en bra skiva det. Det är inte många som slår den på något sätt. Den är väl, jag tycker den är likvärdig med Destroy. Visst, de har olika ljudbild, men jag tycker de är likvärdiga i kvalitet. Jag tycker de är likvärdiga. Det är ett bra val, Bernt. Jag förstår dig att du gillar den. Någon annan som har någon? Ja, jag kan ta en. Det är faktiskt inte så många av de officiella skivorna som jag lyssnar från start till finish på. Det är väl kanske någon enstaka, men en som jag absolut lyssnar från början till slut, som liksom kan föra mig tillbaka till när jag var som absolut störst Kiss-fan där på 90-talet när det var Eric Singer, Bruce Kulick och alla gamla låtar lät så himla bra. Det är faktiskt den här skivan. Och den här lyssnar jag från början till slut till. Och den här heter då Kiss Brooklyn Rock City. Ja. Ja, och det här är ju då en upptagning från New York på deras klubbturné.
ni vet när de släppte Revenge så liksom sålde de ju in den med en klubbturné i USA. Där de då hade en setlist som var helt sanslöst bra. De hade ju kryddat den, de hade ju tagit bort de dåliga låtarna för Hard in the Shade och kryddat med några låtar från Revenge. Den som är mest intressant i de här låtarna, det är ju nummer, nu ska vi se här, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Enligt baksidan, nu syns inte här, men då heter den Dig It Out. Vad är det för låt? Ja, det är Take It Off. This one's called Take It Off! Jaha, De visste nog inte riktigt vad den hette när de gjorde skivan. Dig It Out. Okej. Nej, men här har du den perfekta mixen mellan gamla och nya Kiss. Och bandet liksom firing on all cylinders. Det är liksom fullt ös, rakt igenom. Och det är faktiskt en upptagning från publiken, men den låter minst lika bra som en soundboard. Och plusset är att publiken är äkta på den här. Vi har ju pratat om live-skivor i ett avsnitt för ett tag sedan. Och då var vi alla ganska kritiska till publikljudet på många av de här skivorna. Här har du det äkta publikljudet. Det var så här det lät när Kiss spelade live i en liten, svettig, trång klubb 1992. Så det här är den skivan som jag faktiskt lyssnar från start till slut på. Och det är ju inte en officiell utgåva. Johan har ju säkert den här flera uppsättningar. Men jag minns faktiskt fortfarande när jag hittade den här och tänkte shit vad bra. Så att jag säger Brooklyn Rock City. Skulle jag ta en studioskiva så skulle jag nog faktiskt ta den här. Nu ska vi se. Asylum. Wow! Oj! It's Asylum. Och det är väl en liten skräll kanske, men Det var en stor skräll. ja, Nej. Pauls låtar Jo, det tycker jag där är ju jättebra. som en häst som är halt för fan. Man ska inte bli lurad av det här fulla omslaget. För att själva skivan är ju helt suverän. King of the Mountain, Tears Are Falling är väl de kända låtarna, All Night. Men det här tycker jag den skiva efter Creatures of the Night som Gene gör bäst ifrån sig på. Jag gillar jättemånga av hans låtar på den här skivan. Så att den här, jag får plåga mig lite igenom någon av de här poster. Raider for Love är väl lite sådär halvt. Men man kan hålla ut genom den. Och så att Brooklyn Rock City och Kiss Asylum. Men är det här, enligt dig, är det 10 år båda två? Sen finns det ju bättre skivor. Jag kanske tycker Creatures of the Night är bättre. Men vad heter den här nu? I Still Love You är ju fin på alla sätt. Men den är ganska jobbig att ta sig igenom när man har hört den några gånger. Så den hoppar jag nog på Creatures of the Night. Så Ja, det är stor chans att man gör det på den. Här är det ju faktiskt ingen ballad. Det är ju lite spännande. Det finns ju ingen sån här... Tears Are Falling är väl kanske den mjukaste låten på den här skivan. Är det ingen mer ballad på den än den låten? Nej. Det är det som är lite coolt med den. Okej. Jag som gillar lite rockigare. Ja.
Då kan ju jag fortsätta då eftersom han är inne på Creature of the Night. Creature of the Night är min nummer 1. Ja, den är ju bra. Den går alla låtarna utan problem. Man kan lyssna på den hur många gånger som helst. Och jag håller med som Daniel säger. Gene är sitt esse på den skivan. Alla Genes låtar. Där får han verkligen visa att han kan faktiskt prestera någonting. På Asylum eller Creatures? Creatures. På Creatures, okej. Ja. Ja. Det är min absolut den skivan jag lyssnar mest på. Och jag skippar inga låtar. Jag lyssnar på I Still Love You också. Jag älskar den låten. Den är bra, men den är lång och långsam. Fast studioversionen är nog... Den som kommer i närheten utav den... Att låten är... Det är väl på Unplugged-skivan han gör den väldigt. Oj, vad Där är den helt sanslös grym. Där kan jag lyssna på den och tycka så här, fan han är duktig. Men annars på sådana här bootlegs och sånt där, fy fan vad jobbigt. När ni pratar om Creatures of the Night, det finns ju 2 olika utgåvor också, minst. Jag tänker på att var det inte en mix ifrån början och sen när den kom igen med det här osminkade omslaget, att man har varit och pillat? Ja, du får nästan lägga till en 3D version. Half for Smashes, Thrashes and Hits. Ja. Där visar de ju hur man fullständigt kan förstöra en bra rocklåt. Trummorna i I Love It Loud, går inte att lyssna på dem, är mitt tips. Nej. Utan låt bli helt enkelt. Men jag tror på den osminkade Creature har de inte bytt låtordning på den. Jo, Ja, det är möjligt, va? de bytte väl. Jo, men det kan de ha Det gjort. var ju Killer och Saint and Sinner bytte de väl, va? Så kan Ja, det vara. det var någonting att de hade bytt i alla fall. Sen var det att de hade bearbetat några av låtarna, men inte alla. Det var något sånt. Nej, det var väl Creatures. Ja. Vad fasiken var det? Jag vet inte om det var så många fler, men den minns jag de pratade om. 2 eller 3 låtar Ja. man hade så att säga tagit bort det här bombastiska trumljudet. Det var inte inne då. Det var ju jättedumt ju. Ja. Ja, det var... Ja, det var dumt. Ja. Ja, Johan. Ja. Har du någon... Ja, jag kan gissa. Jag gissade. Jaså? Vadå? Animal Nej, Eyes. men alltså, nej. Nej, jag funderar på det. Det var Magnus Fredriksson. Burn, den är bra. Nej, men alltså, jag är ju sånt här inbitet Kiss-fan. Så att jag lyssnar ju på alla skivor. Men, den skivan som kittlar lite extra, det är ju... Crazy Nights. Alltså Crazy Ja. Nights. Oj då. Ja, det är också en skräll. Så den kan bara rulla på och gå och gå. Bang Bang You. Ja, det... No. Absolut. Jag håller med dig Johan, det är en bra platta. Ja, jag kommer att diskutera den plattan lite senare om en del myter. Ska du plåga oss ännu mer med det? Jajamän. Nej, Herregud. men annars är det inte Crazy Night så är jag väldigt förtjust i det äldre. När jag köpte den när jag var liten så tyckte jag var det 1 eller 2 låtar som var bra och förstod inte konceptet. Men allt eftersom åren har gått så tycker jag att det är en genialisk skiva. Att det var väldigt många fans som inte förstod då. Men idag så är det ett mästerverk. Men Johan, du nämnde ju tidigare i någon podd att Unmasked var din väg in i Kiss. Jag trodde den skulle vara din favoritskiva. Ja, nej, men den har jag nästan lyssnat sönder på. Den är fortfarande, den ligger väldigt varmt om hjärtat fortfarande. Jag tycker att det är en fantastisk skiva. Och så har jag sett en intervju med Holly Knight som spelar keyboards på den skivan. Och det fick mig ännu mer inspirerad. Men The Elder och Crazy Nights är väl de som jag lyssnar flera gånger på. Men jag lyssnar gärna på alla studioalbum från början till slut. Debutskivan är också en sån här som jag brukar köra minst en gång i månaden. Det tror jag den förtjänar det. Och då gärna första pressen, MB 9001. Så den är bäst ljud på. Alltså det måste vara en speciell pressning för att du ska lyssna på. Första utgåvan ska det vara. Om det skulle vara fel utgåva, då blir du arg och förbannad då, eller? Nej, det är ganska kul Hollandspressen, för de har ju Nothing to Lose live-versionen från Alive. Det är lite kul. På den skivan? Ja, den kom väl 85 tror jag. Ja. Hollandsutgåva med Alive-versionen av Nothing to Lose.
Jaha. Men om jag skulle göra en blindtest på det och ta 3 olika från olika länder, skulle du kunna höra vilka som är från USA då? Nej. Men vad är det här för tester du ska göra? Va? Japan är ju såklart bra också såklart. Ja, herregud. Ja, men det var intressant att höra i alla fall. Nej, men det är ett annat, vad ska man säga, det är lite råare ljud på första pressen av Kiss debutalbum. Och sen kom ju den här andra utgåvan, 7001, eller hur Bernt? MBLP 1701. Jajamän. Med Kiss in Time, och den är liksom lite mera, ja, den är inte lika rå. Hur ofta får ni abstinens att ni måste lyssna på... Nej, nu måste jag lyssna på Kiss. Aldrig. Nej, man gör ju det nästan varje dag. Antingen ser man en DVD-konsert eller så, ja. Ja, men jag tänkte, ni har inte ni perioder när jag vill inte lyssna på Kiss här nu? Jo. Och så men så kommer det så här lite småbakat att man måste rensa öronen och öronvaxen måste ut och så måste jag höra på... Men det märker, jag tycker en bra täll, jag vet inte hur ni lyssnar, men för mig blir det ju ganska mycket Spotify nu för tiden. Ja. Och då får du de här rap till slutet på året, då får du ju se vilka låtar du lyssnar på. Det är liksom, för du kan ju ha en känsla för vad du har lyssnat på, men jag har ju upplevt att det stämmer ju sällan. Och det visar sig, om man kollar på mina rap så kan man ju undra om jag är ett Kiss-fan. För att senaste... man kan ju söka på sina gamla rap om ni inte har gjort det. Och så kolla liksom vilka som har legat i topp. Och jag har ju ganska många typ Bond-låtar från 1985. A View to a Kill, Living Daylights. Och så har jag Miami Vice Theme. Den typen av musik ligger alltid topp för mig. Så att egentligen så lyssnar inte jag så mycket på Kiss som jag tror att jag gör. Nej, det gör... Men mitten på 80-talspop som är... För det finns ju en rätt så intressant fråga Alex Bergdahl tog upp, eller en tankeställning där, att som han sa på, var det senaste podden han sa det, att jag har Spotify med alla jävla spår som finns och alla tracks och alltihopa. Det är ett jättestort utbud. Men till slut fastnar jag på de gamla grejerna ändå, som jag alltid har lyssnat, att det är väldigt svårt att ta till med någonting nytt. Hur tycker ni att ni är på det? För att jag gjorde här nämligen, om ni såg den här Let Me Know-spellistan. Ja. När vi har haft med udda grejer i Let Me Know-podden. Våra gäster har rekommenderat någon artist. Bernt har dragit upp några gamla skåpluckor som han har spelat upp för oss och sånt här. Och jättekonstiga grejer. Och när jag gjorde den spellistan och satt och lyssnade, så var det rätt så... Då var det några som var favoriter där nämligen. Som det, vad hette, Gladys Knight and the Pipes. Eller Pips var det, just det. Och den låten här, Train, den var så här, fan vad skön låt det var egentligen. Och många andra låtar, att det är skönt att få någonting annat. Men sen kommer det till slut att om jag sitter på jobbet och har lyssnat de här, så, nu har jag haft min långa vecka då, och sitter och lyssnar, då blandar jag rätt så mycket. Men då kommer det till slut, nej, nu måste jag ha en Kiss. Nu känner jag det i kroppen, att nu behöver jag lite. Ja, jag förstår. Det jag kan sakna ibland, det är Paul Stanleys ljuva stämma. Kan jag känna ibland att jag behöver. Då måste jag slå på en Paul Stanley-låt ibland. Det har jag känt ibland. För att till exempel om du tänker en låt som Sword and Stone, den här demon som de gjorde till Crazy Nights. Den demon finns ju inte i någon jättesuperkvalitet, men den demon med Paul Stanley är ju så otroligt skön.
Sen har ju flera försökt att göra den där. Bonfire gjorde ju en version. Det är en bra låt, men det saknas... den är rätt så platt. Ja, det saknas ju någonting. Ja. Och sen såg jag att det här Malmöbandet Crazy Nights, Crazy Licks Ja, just det. Ja. har gjort en version också och kör den live. Ganska coolt att de har den i sitt liveset. Jajamensan. Så har ni en chans att se dem. Nu har ju min kompis som spelar trummor i Crazy Licks i typ 20 år slutat, så det är lite tråkigt. Annars brukar jag försöka se dem ibland och jag har fått någon trumpinna och något sådär live. Men i alla fall det saknas alltid någonting. Och då när jag liksom funderar på vad är det jag saknar, då är det alltid Paul Stanleys röst som den lät från starten upp till ganska långt. Ja, det är häftigt det där. Så det kan jag känna att jag saknar. Ja, kan jag få backa lite grann eftersom det är ju Spotify som var liksom ämnet. Den som följer det som jag lyssnar på, det finns ju, för mig så finns det 2 kategorier med grejer. Det ena är låtar eller det som man förr kallade för singlar. Och sen så har vi det som vi förr kallade för album. Och just nu så är vi ju inne i Mello och Eurovision-perioden. Ja. Då det är sjuka mängder med skit som jag plöjer igenom ifrån de olika länderna. Och vissa av de här är bra. Mycket kan de få behålla. Men du gör det frivilligt? Ja, men det i sin tur påverkar ju hela min musikbild inne på Spotify. Så att jag är ju tacksam ifall den här lilla virtuella DJ:n, han som kallas för DJX, som jag gärna använder mig utav. Han var så jävla lycklig och sa att nu ska du få lyssna på något riktigt nostalgiskt. Och så tänkte jag, vad kan det vara? Och så någon jävel som har gjort en nyinspelning på I Was Made For Loving You. Ja, den här som kom ut nu, fy fan vad dålig det. Ja, och jag var bara så här, men vem har godkänt det här? Ja, den är inte bra. Och samma sak DJX, nu får du fan med skärpa till dig. Så att, nej, då vart jag besviken. Nej, men så att det är väl en grej som påverkar väldigt mycket. Det vill säga att man har låtar man lyssnar på och man har album man lyssnar på. Så att där är jag lite så här, det blir väldigt felgjortat när man gör på det viset. Men det är väl ungefär som när man har släppt in när man hade barn som var mindre. Man släppte in dem på sin Spotify-licens. Och så fick man tips som man bara tänkte, vem fan har valt de här låtarna till mig? Och så inser man ju det att, ja just det. Ja, det kan hända på min YouTube hemma på tv. Ja. Då blir det så här, vad fan är det här för galna kärringar som står här? Trosorna bak och fram och allt möjligt och håret är... Och så kommer André, men det är skitbra indieband. Ja, men jag vill inte se det här. Jag tänkte fråga Bernt då, eftersom du är ju också i den här singelträsket som vi var ett tag. Fan. Ja. Var du som mig då, gav du banden chansen att lyssna på hela albumet eller sket du det och bara lyssna på singlarna? Jag köpte otroligt mycket singlar, sjukt mycket singlar på den här tiden och jag gick gärna, på den tiden så hade man skivreor ett par gånger om året, i synnerhet NKs skivreor, för det som de plockade ut det ville jag ha. Så att du fick ju de här singlarna för nästan inga pengar alls och utifrån de här singlarna så var du ju nyfiken på albumerna. Och antingen så gick du till typ NK där du fick provlyssna, eller så gick du till Bibblan och det var dit jag gick med de här artisterna som jag varit nyfiken på. Finns det ett album? Det var till exempel en massa hits med Wizard. För de som är riktigt gamla, han var en av grundarna till ELO tillsammans med Jeff Lynne. De hade ELO från början och så gick de skilda vägar. Så det var väldigt mycket musik som jag hittade tack vare de här reasinglarna. Översätt gärna det till Spotify. För det är lite så det funkar idag, skulle jag vilja säga. Ja, fast det kommer ju aldrig några reabackar på Spotify. Det här går inte bra, passa på att lyssna. Det gör det ju inte, så att det är långt ifrån det. Och idag så får du jag köpte en singel förra året. Och jag sa, för den här tar jag. Kom fram till kassan och så säger han 170 kronor och jag säger ursäkta, men det måste ändå vara fel. Det kan inte kosta 170 kronor för en singel? Jo, det kunde det.
Så att den singeln med Lisa Ajax, det är en Eurovision, eller så här Mello-historia, den satt jag tillbaka. För att Jag får avsluta ditt mellande där så, jag fick en liten konstig upplevelse förra lördagen. Det var en artist, en ung kille som hette Greco någonting. Första bidraget. Ja, en ung kille. Den där Queen. Ja, så var Queen och Ziggy Stardust inspirerad och jag bara satt och tänkte och lyssnade på den där låten och tänkte, har inte han hamnat fel? Har han läst vad det här slaget är för någonting? Men det är ju allt nu för tiden. Ja. Jo, men den där var så jävla udda tyckte jag så att, och så tänkte jag, ja, och så tänkte jag så här, är jag ensam att tycka det? Nej, shit, när jag läste sen på dagen efter på så olika ställen där folk hade tyckt, det här är det bästa jag har hört någonsin. Var det för att det var kanske lite mer riktig musik? There was a boy caught in a tree, sailing on Saturn's rings. Open your eyes, look at the stars, looking so lonely. It's lonely at the top, but it's beautiful from far away, from far away. You best believe me. You never know a good thing till it's gone. It's so easy. You could have been here dancing all alone. Some people stay, some people won't. So love them before they go. Open your eyes, open your heart. You know it gets lonely. En gång skulle och inte det här, vad hade de här finländarna, Hippo Happo eller vad fan, vad hette den där jävla låten, Ratatata eller vad hette det? Förra året. De hade någon jävla kaktusvisa eller vad fan det var. Han såg ut som en kaktus. Du pratade om Kärje. Och Ja, Kärje, ja just det. Han var ju någon mellanakt med de här jävla skoter, norrlänningarna som åker skoter där. Och Har du någonting emot norrlänningar som åker skoter? Nej, det har jag inte, men måste de ha den där En jävla tur för dig. Hoj. Skoter är roligt. Jag har åkt en jättefarlig skoter, så här turboladdad jävla, och det gick fort. Jag har aldrig hört min moster skrika så mycket som hon gjorde då. Och var som en jävla tutande siren bakom mig. Annars gjorde ju Finland en jättecool grej, men nu börjar det vara länge sedan. Det var ju när de lanserade Lordi som vann hela skiten. Det var häftigt tyckte jag. Ja, det var väl udda då. Sen har det ju kommit så många jävla Lordi 2.0. Ja, det var coolt på det sättet. Nu går vi. Vem vill ha börja med öppna samtalet efter mig här nu? Jag kan ta. Jaha, Roger var på hugget. Han var snabb. Okej, Eftersom vi har pratat både Creatures och The Elder, så tänkte jag dra det här som jag pratade med Marco om. Det var på, vad hette det? Yttons, hette det? Yttons, ja. På den här stora festen. Den var riktigt stor. Ja, nu ska jag En säga... liten lokal. Nu ska jag säga så här att den podden var lyckad. Och YouTube-videon var lyckad. För jag har fått höra av Johan Kihlberg. Det var ett jävla drag där. Ja, men Marco, jag kan ju säga så här. Det är ju egentligen ett koncept som funkar extremt bra när ni är på lokal. Jag tänkte på den här gången jag var på skivmässan. Det var ju också en sån där... Du känns som du är där lite grann. Och det är ju meningen. Men det krävs ju lite mer än att sitta så här i en liksom klassisk ordning. Nej, de där grejerna är jättebra. Ja. Och Bernt är alltid övertänd. Bernt är ju jättebra som intervjuare. Jag tycker som så här, när det gäller poddar, intervjuer, vara på byn. Jag tycker att de flesta, och nu får både svenska och utländska poddfarbröder och tanter ta sig i akt. Jag tycker att många är förbaskat tråkiga. De sitter där de sitter. Nu syns ju inte vi på det viset som jag ser det. Jag ser det liksom fem bilder som är lika stora.
och oavsett ifall man petar sig i näsan eller om man dricker, vad dricker du för någonting? Så 3-5. Pistonhead, ja. 3-5. ja. Jo, är inte Bernt nervös här. Det jag skulle säga, det var men att det är väldigt få som vågar gå ut ur sitt randiga rum eller rutiga rum eller vad man nu har för någonting, där man då har tillbringat otroligt mycket tid. Jag menar, jag behöver till exempel inte sitta här där jag sitter, men jag vet att den där letar sig folk på varenda vecka, så att därför får ni se den varenda vecka. Annars skulle jag lätt kunna vrida här och låta folk få titta överallt här. Vinylerna där. Oj, ja, mycket fina grejer här ska ni veta. Nästa ämne kan jag säga, det är Inga och Inga 2, men det är någon annans ämne. Men det jag vill ha sagt, det är helt enkelt att jag tror att det är väldigt viktigt att komma ut på byn och kunna visa Kiss-fansen. Till exempel, vad finns det i din hemstad? Vad finns det i Milwaukee? Vad finns det i Montreal? Tyckte du helt rätt ute där. Ja, men det ska vi göra, så det kommer. Så, och då måste ju vi leva upp till det här goda ordet. Att hitta på mer och mer. Men jag säger till er andra som är poddmakare, jag utmanar er. Och törs ni inte göra det själva, jag kommer gärna över med Marco. Och då blir det on location, grabbar och tjejer, jag lovar. Så att, ta det här som en utmaning. Se vad ni kan göra. Och sen kan ni inte göra det, så kommer vi. Var inte du inte alltid... Ja, han har tagit sig. Ja, han har tagit sig. Jag säger, det här är bästa medicinen när man är sjuk. Sitta och surra med lite polare. Nej, men alltså jag menar att det är jättebra. Men det jag tycker, ibland behöver man inte göra så mycket. Jag tänkte bara på de här påarna du gjorde, Markoolio höll på att säga. Marco, till, vad var det för avsnitt? När vi fick spela en varsin liten personlig video. Ja, till quizen. Ja. Det tycker jag var jättemysigt. Men det krävs att alla är lika engagerade. Du är alltid det i en podd. Du måste ha ett lika högt engagemang. För då var det så att Marco frågade oss, kan ni göra 1 minuts video och skicka till oss? Pang, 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 skickar alla in någonting. Men du måste ju ha det engagemanget från alla. Och jag tror i många poddar är det svårt. För att det finns alltid någon som kanske, jag vill inte, jag tycker det är besvärligt. Så att det gäller att hitta... Sen finns det ju de som går lite överstyr också. Ja, det kan jag göra. Jaha, vem då? Fast det var lite roligt att göra med lite ljudeffekt och lite... Du gjorde den jättefin där. Ja. Och sen att ditt slag skulle se lite hårdare ut, så fick jag göra lite snabbare hastighet. Jag kan slå ganska hårt. Ja, men du hade ju bromsat upp den. Så jag såg det. Jag såg alla utan de här ljudeffekterna och allting så var den lite tråkig. Så men... Jag hittade zombie-ljudet till dig där. Så du gjorde det jättebra. Den blev jättefin. Var det din dotter? Min dotter tyckte det var jättekul också. Så att det var... Ja. Hon var lik dig. Jo. Ja, du kommer inte ifrån och säga tyvärr, det var väl ingen tyvärr. Hon skulle vara mer lik mamma, det var bättre, men så är det bra. Ja. Det kommer när hon blir kvinna. Ja, förlåt Daniel, vad så socialen sen efteråt? Nu hörde inte jag dig där. Nej, så kan det bli ibland. Ja, så kan det bli. Ja, Roger, tuta här nu. Jo, jag pratade med dig om, kommer du ihåg det här med Rockin' with the Boys-albumet som de sa att den skulle ha släppts efter The Elder. Om man har den här boken Kiss Shouted Out, så finns det ju en sida som heter outgivna låtar. Och där finns det en massa outgivna låtar, och mitt i den här texten så finns det då en skiva som skulle ha kommit efter The Elder som heter Rockin' with the Boys. Och det är en massa låttitlar. Det enda jag känner igen är Bad Reputation där. Resten är vad jag tror, jag vet inte om de är påhittade eller inte, men jag gjorde så här eftersom Johan Falk var inblandad här, så jag kontaktade honom och frågade var fick ni den här infon ifrån? Och då visade det sig att de hade hittat ett fanzine någonstans, men han kommer inte ihåg vilket. Och då är min fråga till Bernt, eftersom han höll på med fanzines när du hade drev en av alla dessa fanklubbar. Ja. Village people. Ja, men nu tar vi Kiss. Hur mycket information hittade du på i tidningarna som inte var sant? Jag tänkte direkt svara på frågan, men så hörde jag era reaktioner och så tänkte jag att det här måste vi tänka efter.
Jag ska säga som så här, det finns en enda sak som inte är sant. Mhm. Det är i den första Kiss Fan Service News. Och där stod det om jultallrikar som Kiss hade gett ut. Det var inte sant. Men var det någonting du hittade på eller hade du fått info om att det eventuellt skulle komma? Det är det jag undrar. Det var en felöversättning. License plates är Ja. inte Ja. danska Nej. jultallrikar. Nej, det är Vad roligt! Ja, men, Fick du det till jultallriken? Ja, men plate är ju tallrik. Ja, okej. ja, men license, hur får du det till jul liksom? Ja, Okej. Ja, men, Han tänkte att det var licensierade jultallrik. Ja. Men jag tänker de som... ja, nej, men lite mer seriöst som svar på din fråga. Ja. Jag har aldrig ljugit om någonting. Aldrig Nej. någonsin. Därför att det finns ingen anledning till det. För att det enda som Precis. händer... Det är det jag menar. Det är människor som betalar för medlemskap och får de här tidningarna. Mm. Men Johan sa till mig så här. Det kanske är en skröna hela den här grejen. Men jag är inte riktigt helt säker på det här nu. För att den skulle ju då ha producerats av Martin Birch eller Birch. Jag vet inte hur han uttalas. Birch, Martin Ja, Björk. Det är han som håller på att producera, var ljudtekniker för Deep Purple, Iron Maiden. Mm. Han är ju Han har jättestor. väl, jag håller inte han på med Iron Man, nej kanske inte längre. Nej, Men han gjorde Men- många. ja, men när kom den här Shout It Out-boken? Var det typ 86 någonstans där? 85, 84 någonstans. 85 tror jag. Ja, det fanns ju inget internet då. Nej. Inte Inte för oss. tillgång. Ja. Inget Nej. publik. Amerikanska armén kanske. Ja. Sen Och dök det ju- högskolor. Ja. Sen dök det upp en Ace-platta 2018 som hade en låt som heter Rockin' with the Boys på den plattan. Mm, just det. I've worked so hard, you know I travel so much. We've had our differences that don't make a fuss. Each day I'm gone, my heart grows fonder for you. We've had the best of times. I'm there for you, and you're there for me. No need to worry, I'll be home soon 'cause I'm rocking with the boys. Don't be sad, I'm working tonight. I'm rocking with the boys. Och så började jag kolla in den då och gjorde research på den. Då visade det sig att den är alltså skriven i slutet av 70-talet och var tänkt till typ Dynasty där någonstans. Och då är vi liksom inne så här. Hur visste de den här låttiteln vid den tiden? Då måste jag ha hittat den eller fått den här informationen eftersom det inte fanns något internet att leta upp sakerna. Mm. Men jag tror inte att den här plattan är inspelad efter The Elder. Jag tror att den här plattan är inspelad innan The Elder. De droppade den när de kom på konceptet för The Elder. Och då var När de kom på att de skulle ha en hink på scenen. ja, Veva Brunn och allt Ja, det då där. droppade man Rock with the... Okej. Ja, men sen så såg jag då när Johan fyllde 50, grattis i efterskott igen. Tack. Grattis. Att han hade fått Creatures-boxen, så jag bad honom, kan du bara fota av de här skivorna med studiologgarna eller inspelningarna? Då skickade han dem till mig. Och då finns det 3 låtar på den Creatures-boxen som jag Har du engagerat hela Sverige i det här? Alltså? Ja, jag har grävt nu. Okej. Och då finns det 3 låtar på Creatures-boxen som nog inte ska tillhöra Creatures-boxen. För det är 3 låtar som kallas för Penny Lane Demos. Det är Nowhere to Run, Feel Like Heaven och Deadly Weapon. Och när man tittar på den så står det då ett datum 3 mars 82. Men när man läser texten så står det att det är en copy from Master Mix Reel Dolby
Sen ser man suddigt, men det går att läsa. Där står det 25 februari 81. De 3 låtarna är på en reel från 25 februari 81. Det var därför jag sa till dig, Johan, tack. Ja, varsågod. Så att jag misstänker att det kan vara så att vissa av de här låtarna som de sa var Rockin' the Boys kan ju faktiskt härröra ifrån de här inspelningarna. Att skivan kom innan, att de droppar den här för konceptskivan helt enkelt. Frågeställningen är ju intressant. Och det är en rörig tid som alla de jävla åren från 77 och framåt fram till 84 är röriga. Och jag vet att det var mycket, alltså det kom ju mycket bootlegs också under den här tiden. Jag menar, du har ju Fancy Fair, du har Fancy Mix, du har en massa sånt här där man inte riktigt vet vad det är för låtar, varifrån de kom. Nej. Därför att när man bytte kassetter med varandra under den här tiden så var det ju att vissa gånger så fanns det inte ens en titel på låten, utan någon hittade på att den ska heta så här därför att man hör de här orden någonstans i låten. Och nu vill inte jag röra ännu mer i din gryta, Roger, för den rör du väldigt bra i. Du kan röra i den, det är inga problem. Ja. Så att jag vill minnas att från den här tiden, och nu är vi 79, 80, 81, 82-ish, så dyker det upp mycket sådana här låttitlar som slängs. Och jag tror att många av de här låttitlarna, och som sagt, jag spekulerar nu, det vill jag vara väldigt noga med, att det fanns låtar och man hade ingen titel på dem. Någon listig människan där de skulle göra sin kassettkopia istället för låt 1, 2, 3, 4, 7, 12, 19. Ja. Så gav man dem en titel helt enkelt. En titel som kanske inte ens överensstämmer med någonting. Nej. För det är ju inte hen som sitter och skriver titlar på bandet som ska bestämma vad de heter. Men vad jag menar är att det finns en titel, alltså det är ett chock med titlar som jag aldrig har hört talas om någon annanstans, förutom Bad Reputation. Och sen kommer Rockin' with the Boys och så släpper Ace en låt som heter det 2018. Men, hur visste de om den där låten när de skrev boken? Det är det jag undrar. Ja, ibland så kan ju saker och ting vara en självuppfyllande profetia. Det finns till exempel Ace Frehley-låtar som finns demos på som ligger på YouTube. Som Frehley i efterhand har gjort nyinspelningar utav. Och det är lite spännande, för hade de inte legat ute på YouTube som en demo från början så hade det inte blivit en nyinspelning nu. Nej. Det är liksom där bara tidsparadoxer. Jo, men de här låtarna finns ju ingenstans. Nej, för jag tror, i min spekulation, så handlar det här om titlar som någon har hittat på. Alltså jag säger inte att inte låtarna finns, det är bara det jag säger att låtarna inte heter så. Och återigen, vem bestämmer vad en låt ska heta? Jo, men de låtarna som fanns i Creatures-boxen är ju väl Kiss själva. Det är väl Kiss själva. Alltså de där 3 demosen är helt felplacerade alltså tidsmässigt. Det enda som liksom hänger kvar är Nowhere to Run som kom på The Killers. Och då hette det ju att vi har spelat in nya låtar. Ja, tjena, den här är ju fan inspelad innan 25 februari 81. Eller så har de spelat in den igen, det vet vi ju inte, men... Eller så får vi helt enkelt ta fram unga här Bergdahl och säga att hörde du, hur var det nu med de här? Och så får vi köra det genom hans filter för att se. Ja, absolut. Komplettera för att, men man kan ju anta alltid, det kan man ju göra. Ja, men alltså eftersom det dyker upp och när jag söker liksom upp information om låten Rockin' with the Boys så får jag fram information att den är skriven på slutet av 70-talet. Troligtvis för Dynasty eller typ Unmask-plattan. Och den ligger ju helt rätt i tid också. Egentligen. Men som så mycket annat, och nu ska jag inte ens använda det uttrycket för då kan det här bli väldigt jobbigt. Jag själv kan inte svara på någonting utav sånt där, för mig är det där sån här kvalificerad kunskap. Det märkte ni väl på quizen att det är ingenting för mig.
Nej, men Jag var alltså Informationen om att den är släppt på slutet av 70-talet läste jag i Classic Hits, en amerikansk rocktidning. Det är därifrån källan är, så att säga. Det som nu blir väldigt, väldigt jobbigt är att jag kan säga så här. Jag var med på den här tiden. Jag var aktiv, jag var jätteengagerad, så får folk säga vad fan de vill. Men, och det innebär ju att det som jag har att säga har i alla fall någon slags bäring. Jag skulle inte, som för att backa tillbaka till din ursprungliga fråga, Roger, har jag någonsin ljugit i en fanclubstidning? Nej, har jag aldrig gjort. Och jag skulle inte sitta här 50 år, 40 år, 45, whatever, senare. Utan jag tycker bara att det är väldigt, väldigt viktigt att man inte drar för snabba slutsatser. Nej, det gör jag inte heller. Jag bara tycker att det hänger ihop lite för mycket för att det ska vara en slump. Ja. Det är det. Men Johan hade något att säga. Ja, precis. det var ju det finns ju någon klassisk intervju med Gene Simmons att de hade släppt eller påbörjat ett rockalbum innan The Elder, och han hade ju dementerat det, att det fanns ju ingenting överhuvudtaget inspelat eller någonting, utan efter Unmasked så var det The Elder som var liksom det de... Det är ju ren lögn när du har... Ja. Men han hade fått frågan att tydligen så redan på 80-talet så hade det varit rykte om att påbörjade ni ett rockalbum innan The Elder? Och Gene Simmons sa nej, det finns liksom, det var inga planer på det, utan The Elder var the shit som vi tänkte på då 81. Men då är det ju det intressanta, varför fanns det ett sånt rykte? Ja. Då, vi som rykten så finns det väl lite som är sant oftast. Ja, så är det ju. Jo, men om det finns en reel från 25 februari 81 med de här 3 låtarna. Det är inte så att de är inspelade den dagen, men vid den tiden i varje fall. Ja. Det som jag tycker är väldigt, väldigt viktigt att ha med, det finns ett par intressanta saker. Dels kan man ju lyssna på flera intervjuer hösten 1980 när Kiss var i Europa. Det är inte bara Ace Frehley som har sagt det här, utan även Paul Stanley på presskonferensen i Oslo i oktober, där man hävdar att nästa platta blir, det här har ni redan hört. Ja. Heavy metal. Rock'n'roll. Yes. Och sen så har vi lite senare så kommer Gene och Eric till Wien. Är det då Gene har den här rollmoppen på huvudet? Alla har fina peruker på sig. Så här. Och de får en fråga, vad är ni på med för skiva? It's round. With a hole in the middle, precis. Det är allt. Det finns inget annat. Men det som vi vet efter det här är ju att det har börjat med en hård platta som är inspelad i Ace Hole in the Soul, eller vad hans studio nu hette. Och där började ju allt sammans. Och sen så kommer ju då den här berömda servettidén ifrån Gene Simmons. Man tror att man ska kunna göra det här själva i Ace in the Hole, för det blir ju billigt och bra. Någon blandar in Bob Ezrin i det här och fy fan. Sen vet ni resten. Så att allting beror på hur ser din verklighet ut? Är det som så att de här låtarna som började spelas in i Ace in the Hole-studion, vad räknas de till, de här hårda rackarna? Är det här albumet som ni har, eller som du har pratat om, Roger? Eller tillhör de kanske The Elder, fast det är en annan inkarnation? Det är, alltså, de är ju inte i Ace in the Hole-studio förrän i maj, tror jag, 81. Ja. Och då spelar de in lite hårdare saker, men de börjar ju även med det äldre konceptet där. Så att jag vet inte varför den här är släppt i februari. Det är ingen som vet, men den är helt malplacerad i Creatures-boxen i varje fall. Det kan man ju konstatera. Ja. Men absolut, jättebra observation, Roger. Det tål ju att forska i och fundera på vad som egentligen hände där. Ja, det går inte att hitta mer. Jag har grävt djupt nu, ska ni veta. Man får väl... Jag påstår ingenting, utan det är bara en sån här grej som... Ja, jag fick någon fix idé där. Jag tänkte, nu jävlar ska jag grotta ner med det där. Och så körde vi.
I love it. Ja. För att värma upp på ett fint sätt här och runda, var Creatures-box en bra present? Absolut. Lite snålt att man inte kunde ha... Man kunde egentligen ha gett ut alla soundboard-inspelningar, tycker jag. Fick den plats i lådan då? Ja, det gjorde den. Men jag tyckte man kunde ha gjort... men annars var allt så här lull var ju fantastiskt. Fick du några plektrum i den där lådan? Ja, från varje medlem. Till och med Ace också. Det är ju bara kopior. Ja. Så här ser den äkta ut. Ja. Ja, du var tvungen att klistra in det i ansiktet på Johan. Förlåt, men Tack, står Roger. det... Puss och kram. Han var tvungen att få visa så här ser ett äkta. Fy fan, Roger. Då måste... Jag kan få dra en parallell till Creatures-plektrumna. Ja. Du kan få svara på en fråga absolut. först, Roger. Ja, absolut. Står det möjligtvis i Creatures-boxen på de här plektrumen, ops, falska? Nej, det gör det inte. Nej, tack. Det var så. Det enda, jag tror att är inte de självlysande, va, Johan? Jo. Ja, det är inte de här. Nej, lyser de? Oh, shit. Jajamän, glow in the dark. Oj. Så du men då är hittar det- dem alltid oavsett om du råkar slarva bort dem. Och det är bra. Jajamän. Det är svårt att säga att det här är från Creatures. Ja. För Unmask-plektrarna ser exakt likadana ut. Ja, inte för att jag kan någonting om plektrum, men jag har sett Unmask-plektrumen. Så att... De är identiska och det sägs att de här plektrarna från Creatures-turnén var ju såna här överblivna från Unmask-turnén de använde. Jaha. Men hur vet du då att det där är från Creatures då? Ja, det vet jag inte. Det kan vara från Unmask också. Blåst, Roger. Nej, det är helt omöjligt att säga vart den är ifrån. Ja, men då kan du inte komma som du sa, här är en äkta Fy fan, Roger, här sitter du och säger att du inte vet var den kommer ifrån. Först var det helt självsäker, nu bara Ja, det är ett Creatures-plektrum. Men Jag annars... sa mig är alldeles det nyss det. att du inte visste det till 100%. Nej, det är ingen som ska svara på det. Men annars tycker jag Creatures-boxen är ändå... Jag tycker att man kunde ha gett ut 3 kompletta konserter, soundboard-grejer. Men annars så är det mycket lull och det är en fantastisk box. Så den är värd pengarna, tycker jag. Faktiskt. Ja, men det är bra. Får jag då fråga dig, Johan, pratar vi om 10 000 kronors pengarna? Nej, som nej. CD-box-varianten för 2,5. Då har vi ju det här ihållande ryktet eller diskussionen som har varit i många, många år. Räddade Vinnie Vincent Kiss? Och Vänta, vi har gjort en hel podd om det här. Lugn nu. Nu ska han säga svaret här. Lugn nu. Ja, vi har redan svaret. Tyst Och vi har Bert, ett- sluta av valkampanja för Vinnie Vincent. Om vi går tillbaks till 1980 så vet vi ju att Kiss var ju väldigt low point i USA. Man gjorde en spelning på Palladium med Eric Carrs första gig. Och sen resten i Europa och så Australien, Nya Zeeland. Skivan sålde ju inte särskilt bra. Sen kom ju debaclet med The Elder. Och det blev ju ingen turné och ingen skivförsäljningssuccé, ingenting. Och sen kom ju Creatures. Ja, men vad hände då på Creatures? Skivan sålde ingenting i USA. Och då var ju Vinnie Vincent med. Turnén var ju bland den sämsta turnén de har gjort i USA. Sålde ju ingenting. Så därav har vi ju svaret. Räddade Vinnie Vincent Kiss? Svaret är nej. Och då kommer alla säga, ja men lugn, han var ju med på en skiva till. Ja men absolut, han var med på Lick It Up. Lick It Up sålde bättre i USA än vad Creatures gjorde. Men Kiss hade ju plockat av sig sminket. Det var ju nyhetens behag. Han absolut skrev bra låtar till båda plattorna. Absolut. Men ska vi hårdra det egentligen så Animalize sålde bättre i USA än vad Lick It Up gjorde. Så ska vi då hylla Mark St. John Nej, som räddande nej, ängel. nej. Uff. Så Men kan Johan, du tror inte det var en effekt av att de hade då producerat 2 bra skivor och att folk började
Ja, men liksom respektera dem. Creature sålde ju ingenting 83 heller. Nej, de sålde inte mycket, nej. men folk kunde ändå se att det fanns en ambition och en förmåga som man trodde att de hade tappat. Och att det ledde upp till Animalize, att det ändå skapade någon form av förväntningar. Och jag tycker att kanske Animalize är den svagaste av dem. Daniel, nu ska jag klubba ner dig och säga så här att Creatures of the Night är en skiva som vi Kiss-fans som älskar Kiss dyrkar. Det är en religiös upplevelse att lyssna för den på oss. Alla andra, de skiter i skivan. Ja, men jag tycker inte det är riktigt. Jag tycker inte riktigt du är rätt ute där. För att om du är rätt ute. Titta på Spotify. Nej, jo, så kan det vara. Men det är en bra skiva. Det har jag inte sagt. Jag sa att vi dyrkar men får jag bara säga vad jag tänkte. Och grejen är ju det här att om du spelar upp 3 Kiss-skivor och en Creatures of the Night för en som inte är Kiss-fan, så kommer alla dem att välja Creatures of the Night. Alltså det är ju en... Men Daniel, jag pratar om när den var. Så att det här... du vill lägga det till att han skulle ha räddat Kiss? Absolut inte. Han var med och gjorde 2 bra plattor, absolut. Men Creatures of the Night sålde ingenting. Och det måste man ju ändå vara... den var ju ändå... Det var bra om den sålde ingenting. Nej. Men om vi säger Stick It Up var bra om den sålde ingenting. Men tänk så här då. Om Vinnie Vincent inte hade kommit in, de kanske hade tagit in Mark St. John 82 till Creatures of the Night och släppt en skitdålig skiva 82 och en skitdålig skiva 83 och sen kommer de med den här 84, då är det inte så jäkla säkert att den har sålt så mycket. Men jag har en teori på det, att nästa generations Kiss-fans var inte redo när Creatures kom. Utan den kom för sent. Ja, den kom för sent. Hade Creatures kommit 84 så hade säkert det blivit en jättesuccé. Om jag säger så här, den skivan gjorde andra andningen för oss gamla stofiler som Bernt, mig och Roger. Ja. Vi fick en andra andning med den skivan och vaknade till liv igen. Men kan vi inte komma överens om att vi dödar den myten? Nej. Ja, jag kan döda Vinnie Vincent när som helst. Nej. Absolut inte att han var med. Nej, fan, nu vart jag besviken. Jag trodde vi skulle åka dit. Nej. Han räddade inte Vinnie Vincent räddade inte Kiss. Ja. Nej, men han var en injektion. Ja. Det Johan, skulle jag säga. Injektion var han. Nu har du beskrivit en uppfattning om Creatures of the Night utifrån ett amerikanskt fan- och försäljningsperspektiv. Ja. Jag 1982, jag var 20-21 tror jag. Kiss kom till Sverige, eller delar av Kiss kom till Sverige. De var med i tv-programmet Casablanca, som alla tittade på. Gene Simmons var med, pratade svenska. Oerhört gott intryck. Det här är Gene Simmons. Yeah, Gene Simmons. Från Kiss. Från Kiss, that's right. Honom träffar ni ikväll. I Casablanca. Klockan 21:35. Välkomna. Tack. Det här är Gene Simmons, basist i den amerikanska hårdrockgruppen Kiss. Dessutom så är han faktiskt innehavare av rockvärldens längsta tunga. Could you please show us your tongue, Gene? Only after you show me yours. Mine's a close-up? Yeah. Thank you very much. Kiss firar snart 10-årsjubileum och har under de här åren sålt omkring 50 miljoner LP. Varsågod och sitt. Tack. Is there anything in the Kiss image which is possible to change? We can do anything we want to do because we make our own rules. There's nobody that tells us what to do pretty much. So the only criteria for doing anything is to be the most outlandish, to be the most spectacular live show on earth. So that's the only rule. So can we change? Yeah, if we thought it would make a better show, we would change. But you're not thinking of anything right now? Well, there's a new stage show. There's an entirely new stage with new outfits, new songs. So that's a change. But are we going to take the makeup off? No. Never. There has to be somebody that's doing what we're doing. Somebody brave enough.
When you go on tour, it must cost a fortune. Does the record selling covers all of that? No, we borrow money all the time. We're never really concerned about that. You know, everybody has this idea that there's this big corporation in back of us. It's really nothing at all from the truth. There are really just 4 guys who started in New York City. We picked up guitars and started to play, and we were lucky enough to meet people that believed in the same thing. A good record company, Polygram Records, that makes sure our records sound good, and we've got a great crew, and it costs a lot of money to tour. Of course, it's cheaper to go out there with a small amplifier and some drums and just to play. But that's not what Kiss is. Kiss has always been about... The only reason we've ever existed is really to be the greatest show on earth. And that's what we intend to continue doing. But in your business, you also have other things like T-shirts and scarves and... Yeah, which now every band in the world does, from the Who to the Stones, so they learn their lessons well. Most of your audience, at least here in Sweden, are between 10 and 15 years old. Why do you think Kiss mostly have younger fans? Well, I don't know if we do. I think... Does this make a lot of noise? I think people in the record business really know who our fans are more than we do. The only thing that we know is that when we get up and play, there are people in front of us, and that's all we care about. There are no rules. You don't have to be a certain age or a certain sex or dress a certain way to be in the audience. You just have to be there. And the only reason to be in a Kiss show is really you want to see something special, not just another rock and roll band. So who our fans are, I don't really know. I know that there are a lot of them, but how old they are and how many there are, I don't know. But you don't keep in contact with them and, you know... Not every one of them, because then we wouldn't have time to make records or to tour, of course. No, but there are a lot of youngsters dressing like you are and so on. We keep in touch. We correspond with certain fans that we trust, whose opinions we trust, that they don't try to flatter us by telling us that everything is great. And some fans tell us that some of the things we do is not that good. And that's very important. Somebody who has an honest relationship with you. And we do have very close contact with our fans. In fact, I would venture to say that I could go to a club and talk with somebody, and only at the end of the conversation will they realize that I'm in Kiss. So I can ask them, hey, what do you think of the new record? And they wouldn't think, I mean, they wouldn't know that I was in the band. Is that one of the good things with being disguised? I think so, but also it's important to be able to be a regular person when I'm not like this. Or am I the regular person now, or am I a different person there? I don't know. Will you be touring in Sweden in the near future? We want to. You know, we have every plan of doing so. There are conversations now being held about that, but when that's going to happen, I don't know. We've got an American tour lined up in the next month and a half, lasting 100 shows, 100 cities, for 6 months. Then we have to go to Japan, Australia, and everybody here at our record company in Europe is trying to convince us to come here first before we go to Australia and Japan, and we'll see. We would like to anyway. Your video is called I Love It Loud. Is your music getting even heavier now? It seems so on the list, on your last album, I think. Yes. It's going to continue getting heavier, louder, meaner. This is our 17th record, and we've done everything since we've begun, from ballads with violins to the loudest and the meanest rock and roll. And now that we've gotten a concept record out of our creative minds, this was our last record, The Elder, now it's time to get serious about what we've always done, which is play the meanest and the loudest, and hopefully put on the best show in the world. Och överhuvudtaget så fanns det en video. I Love It Loud. Jajamän. Suverän sak som satte liksom en religiös, nästan till en religiös upplevelse i huvudena på dem som var Kiss-fantaster då. Och i det perspektivet, eftersom det då fanns en Vinnie Vincent som var med och skrev låtar, för oss svenska fans just då, så hade det inte varit för Vinnie Vincent så hade vi inte haft de schyssta låtarna.
glöm inte bort hur många låtar han var med och skrev, både på Creatures och Lick It Up. Men Bernt, på videon och på omslaget är det Ace Frehley. Ja, men skit i det, därför att det är inte han Nej, som skriver det låtarna. kan vi inte skita i, för det är ingen någon som har aning om den där vingmuttern. Vingmuttern kommer inte på scen förrän 83 på Lick It Up, och då undrar alla, vem fan är det där? Ja. Men det också som händer är ju att till att börja med 83, då har vi den infamous Sydamerika-turnén med 200-300 000 pers, vad jag kan förstå. Ja, men du hade ju inte sett någonting då. Vi hade inte fått se någonting, men de i Sydamerika fick... Ja, men det kan ju inte ha påverkat oss, och det kan inte ha påverkat skivförsäljning. Vi har ingen aning vad som hänt i Sydamerika. Nej, därför att det inte vi har tagit reda på det. Ja, men hur ska vi ta reda på när det inte fanns den informationen ens en gång? För jag har full respekt för vad Johan säger, men det är utifrån ett perspektiv. Här finns det många olika perspektiv att välja på. Och jag kan bara prata utifrån mitt Kiss-fan-perspektiv i Sverige 1982 som 21-åring. Och 1983 när jag var 22. Och vad de låtarna som Vinnie var med och skrev, vad de gjorde för mig. Får jag lägga in en sak här? Absolut vad man tycker personligen, men att han räddade Kiss ifrån bottennappet till att det varit ett jättesuccé, det gjorde han ju inte. Men det är inte Vinnie som har sagt det här. Det är andra, det är journalister. Nej, Men får jag lägga in en sak här? I auktionsboken som kom 2000 eller någonting, så finns det ett dokument ifrån det äldretiden där det står låttitlar som Gina skrivit upp. Det är bland annat Only You och Eric's Tune som varit Under the Rose. Längst ner på den lappen så står det Back on the Streets? Frågetecken. Nu snackar vi alltså på äldretiden. Ja, just det. Är det en slump att de har en låt som heter Back on the Streets? Det kan inte. Det är helt omöjligt. Men frågan är fortfarande så. Johan Wallin säger att Vinnie inte räddade Kiss. Nej. Bernt vill tycka att han räddade Kiss. För det är det du säger egentligen, Bernt. För du står där med flaggan med Vinnie och vingmuttern så och står så att han räddade Kiss. Men ärligt talat, vi hör ju när han inte är med i Kiss och har hjälp utav Paul och Gene. Hur låter det då? Nej. Det var ju inte så jävla bra, Bernt. Nej, men jag tycker Bernt har en poäng där att han bidrog ju otroligt mycket. Han är injektion. Men det var inte läge för någon kommersiell framgång för Kiss. Oavsett vad de har gjort så skulle inte spela någon roll. Men han byggde ju upp en foundation för vad som skulle komma sen. Och hade det kommit 2 till dåliga skivor efter The Elder, då tror jag det kunde vara slut. Då hade det varit... Och då är frågan utan Vinnie Vincent, hade de klarat av att göra 2 så här pass bra skivor? Det tror jag inte. Och då kan man ju då väga räddan eller inte. Kanske inte rädda, men han hjälpte dem att överleva. Det skulle jag vilja säga. Big time. Men alltså det här med att gick åt helvete med Creatures liksom, hängde inte det ihop mycket med kyrkan i USA som pajade allting för dem egentligen? Ja. Jo, men det påverkar ju inte. Kyrkan, allt som är lite förbjudet, det säljer ju. De försökte ju använda det där som en promo för skivan. Fast så. det var ju ändå gick ju inget bra. Nej. Jo, det går alltid bra att sälja ondska. Ondska är alltid poppis. Men det man kan säga, det är väl att Vinnie... Han gjorde ju så att det hände någonting med Kiss. Han kanske tog Kiss från den här poppiga och konstiga soundtracks-grejen och konceptgrejen in i heavy metal och rock'n'roll. För det Creatures Unite och Lick It Up, det är det närmaste Kiss har varit ordet heavy metal någonsin. Ja, det tycker jag. Men sen sa ju du en bra sak. Fast jag skulle egentligen säga att det var egentligen... Hur kunde han tappa konceptet så totalt? Vad skulle Johan säga? Ja, får jag bara säga det här snabbt så ska Johan få komma in. För efter Lick It Up gjorde han ju aldrig någonting bra. Det fanns delar som var bra i hans låtar på de här skivorna, men han förstörde ju allting med fruktansvärt urusla solon. Det har vi konstaterat när vi har lyssnat på. Och texterna var ju fruktansvärt. Och sen blev det bara... Och texterna... Ja. Det var helt otroligt. Så att någonstans den här
union mellan Kiss och Vinnie var ju guld. Men han behövde på något sätt få någon som Man behövde varandra. Ja. Vad skulle du säga, Johan? Jo, jag skulle säga att Eric Carrs trumspelande, som Gene har själv sagt att hans slå hårt på trummorna, det var ju det som inspirerade dem att bli ett tyngre band. För att han hade det i sig, att han tyckte liksom att, ja men kom igen nu jävlar. Så att jag vet inte, men alltså vad jag vill säga att absolut att Vinnie Vincent skrev jättebra låtar till Creatures och Lick It Up. Det är liksom inte det jag menar, men att det vart ingen succé på grund av att han kom in. Så måste man ju se hur Creatures-turnén gick och skivförsäljningen var ju... Men allvarligt talat, hur många låtar skrev Winnie på Creatures? Var inte jättemånga. I Still Love You, I Love It Loud och... Du kan inte säga sådär. Lick It Up var väl 8 eller någonting. Man kan ju vara ute Nej, och men det var påverka. knappt det. Lick It Up hade han väl 8. Ja. 8. Men man kan ju ha påverkat. Man spelar ju som en grupp. Ja, absolut. Ja. Så jag tror inte att Vinnie var den som sa åt dem att nu ska vi spela lite tyngre, utan det var nog säkert Paul och Gene som insåg att vi måste göra någonting för att vi ska liksom matcha de banden som är aktuella nu. Ja visst, Judas Priest. Men med tanke på att Creatures så har de ju flera sessions musiker som spelar gitarr, och Vinnie är ju knappt involverad i Creatures-plattan. Men han påverkar ju dem på något sätt. Ja, absolut. Åt rätt riktning. Där ska ni styra skeppet för att bli det ni blir. Och sen går ju kampanjen ut på att de är det hårdaste bandet och högsta band. Allting går ju ut på det. Sen är det ju så att Kiss förstod att han var viktig för att de fick till bra skivor. För 10 år senare då tänkte de, nu måste vi komma tillbaka. Och vem plockar man in? Då tar man in Vinnie Vincent, och han skriver, jag tror det är 3 spår på Revenge tillsammans med dem. Och det absolut bästa spåret är ju Unholy. Och då är frågan, det är ju en text som Gene Simmons inte klarar av att skriva. Så jag tror Vinnie Vincent har skrivit det mesta av det där. Och hur mycket han har gjort musiken, det vet vi inte riktigt. Men det är ju egentligen den perfekta comeback-låten, men det fanns inte, då är det lite samma sak, va? Att, du har den här grunge-vågen, så Kiss passar inte riktigt in, trots att de gör en fantastisk låt, precis som de gjorde 10 år tidigare med Creatures of the Night och I Love It Loud, som var kanonlåtar. Men det hade inte spelat någon roll vad de gjorde, tror jag. Men där fast jag tycker att Paul och Gene har förstått Vinnie Vincents talang. Och det går ju inte att liksom sopa under mattan, så att han var ju jätteduktig så länge han samarbetade med Kiss. Men han vill ju inte ha något med honom att göra sen. Nej, han ska ju inte upp på scen eller någonting. Men när du säger Unholy, den låten har ju en helt annan stil än vad andra låtar har. Ja, de lyckas ju inte hitta någonting i samma paritet. Du har Thou Shalt Not, är väl någorlunda. Ja, men den är inte på samma. Den här Unholy är ju mer. Det är superbra. Den är ju rå. Den är ungefär lite så att den skulle kunna ha passat på Lick It Up eller Creatures of the Night. Och då hade vi inte tyckt att den var konstig överhuvudtaget. För på Revenge, då när du hör den, när man fick höra den som video, när man såg den, när man gick och skaffade hjälp, då var man ju lite så här, okej, det låter så här på vissa låtar som Take It Off. Det var ju inte riktigt det här roa, så att
det är ju inte att jag säger dåliga låtar, men det var en liten chock. Så det var lite så här nu och sen var det så här och det och det. Ja, men det jag tror du menade är att de hade svårt att följa upp. Det vart en vänster, liksom en vänsterjabb där, men det kom aldrig någon höger på den här skivan riktigt. Och den låten kan ju Vinny ha varit med jättemycket som du säger. Och sen har Gene sagt, jag skrev vitlök här nu så nu ska jag vara med här. Okej. Fast samtidigt om vi tittar innan Creatures-plattan så var ju Vinnie Vincent inte en heavy metal-gitarrist innan. Nej, men han tog ju alla jobb han fick. Så att han skulle ha så att säga influerat dem till att nu jävlar ska vi bli ett heavy metal-band, det tror jag inte heller, utan det var säkert Paul och Gene. Men han var ju hårdare tycker jag ändå. Ja, men alltså det han hade gjort innan han träffade Paul och Gene så var det ju liksom soul och pop. Ja, jo. Och det var ju... Ja, men Johan, är det inte lite fascinerande att den där skivan Creatures of the Night, när de har, det verkar ju vara totalt kaos. De tar in hur många som helst i studion. Men de har ju ändå lyckats hitta rätt killar. Liksom den här Rick Derringer lägger några grymma solon. Och Robin Ford och så vidare. Alltså, så de och det tycker jag kanske att många... De kunde använt det ibland lite mer. Plocka in folk som hjälpte dem. För ett tag skulle de göra allting själv. När de liksom hade passerat scenen så då funkar det inte. Ja, men liksom, om du tänk om de har tagit in någon på Monster eller på Sonic Boom. Det var ju häftigt att de försökte göra allt själv. Men tänk om de har tagit in liksom den svenska killen från Entombed. Vad heter han? Trummisen som och han sen spelar han gitarr i Entombed och vad heter han som är så stort Kiss-fan? Nicke någonting. Ja. Hela ta in den typen av killarna. Han ska inte in. Jo, han ska in och så hjälper de att få ett Kiss-sound. För de visste ju inte själva hur de skulle låta riktigt. Nej, så är det ju. Så att jag tycker att det var fascinerande att den skivan när det var störst kaos, för det tror jag faktiskt det var på Creatures. Ja. Vad ska vi göra? Vi har ingen gitarrist, vi tar in lite löst folk. Är kanske den skivan som nästan låter bäst i hela katalogen. Men hade ni kunnat tänka er den här som Bernt sa på Angel-specialen vi gjorde här, Punky? Nej. Punky Meadows eller vad? Ja, hade ni kunnat tänka honom i Kiss där? Jag tror att det där är en skröna, ja. Ja, inte enligt honom själv. Ja, men det spelar ingen roll. För tanke på att när man skulle ersätta Peter Criss så skulle det inte vara någon som var känd. Nej, det allt det här minns jag så väl. Ja. 82 så har man ju fortfarande sminket på sig och då skulle man ju inte ha någon som var välkänd. Så nej, jag tror att det där är... Eller vi kanske minns fel. Eller så måste vi ta och leta rätt på Punky Meadows och fråga honom? Gör det. Men hade han passat in i bandet? Nej, det tror jag inte. Det är svårt att säga. Han är lång som fan också. Inte om det här. Det gillar inte på. Nej, har ni sett på de här, jag la ju in några live. Han är ju lång som attan den där jäkeln. Ja, och modifierad. Ja, men nu ska du inte modifiera. Inte då. Jo, men vi ser att han hade fått jobbet och då hade vi accepterat det också. Ja, det hade vi säkert. Vi hade inte suttit här och sagt bara, vadå, han passar inte in i bandet, det hade vi inte gjort. Han var inte hård i alla fall. Det hade inte blivit en hård gitarrist. Nej, men sen när man pratar om Vinnie Vincent, jag tycker också att han hade en ganska cool energi live faktiskt. Att han om man jämför med senare gitarrister som Kiss hade så tycker jag han hade bästa energin av alla ersättningsgitarrister live. Sen hade han ju, jag vet inte om han hade ont om tid att sätta sig in i de tidigare skivorna, för många av de här solorna från de tidigare skivorna låter ju inte så bra på liveinspelningar, men det var ju ett stressat läge. Det var ju som att de egentligen inte ville ha in honom, men till slut hade de inget val och så hoppade han in där och sen många, till exempel, det finns många riktigt massakrerade solon om man lyssnar på liveuttagningar. Men det gick ju snack om att Gene höll på och ringde Ace under hela turnén. Ja, det gjorde han också. Men det är intressant att du säger, Daniel, att du själv tycker att Vinnie ser väldigt obekväm ut. Både på musikvideos, live, på Creatures och Lick It Up tycker jag han ser väldigt malplacerad ut varenda spelning. Att han vet inte hur han ska röra sig. Han ser märklig ut, konstig kroppshållning.
passar inte in alls i konceptet, utan han är liksom malplacerad på något sätt. Alltså, jag tyckte med Bruce också många år. Ja. Framförallt. Och sen Mark St. John var ju ännu värre. Ja. Han hade gitarren för högt upp till att börja. Du kan ju aldrig ha en gitarr så där högt upp och spela rock. Tänk om man nu inte får den direction som man faktiskt behöver. Det kanske inte finns någon som jobbar med bandet just då för att få dem att funka som en helhet. Intressant att säga det, Bernt, för Bruce brukar ju prata mycket om att han blev coachad. Han blev coachad av Gene och Paul. Till exempel det här solot han kör på Crazy Nights-turnén. Det är ju regisserat av Gene, vad jag förstår. Hur han ska röra sig, var han ska ställa gitarr. För han visste inte så mycket. Han är ju studiemusiker, va? Och kanske om Vinnie kunde ha fått några lite hjälp, lite pointers precis från Gene och Paul kunde det bli ännu bättre. Men jag tycker fortfarande när man ser han riktigt gå lös sitt solo, även om det gitarrsolon han gjorde var lite speciella, så är det ju ändå en energi och en vilja och en kraft i dem som jag kanske aldrig riktigt såg, varken hos Bruce eller Tommy, och framförallt inte Mark St. John, men han fick vi knappt se. Men Johan, han hade gitarren för högt upp. Ja. Johan, vilken turné var det de tog bort Winnies ensam solo på? Var det Lick It Up på slutet eller var det på Creatures på slutet? Han gjorde det på Lick It Up ibland, det vet jag. Lick It Up har du väl hela vägen. Det måste ha varit Creatures i så fall. De fimpar ju hans solo helt och han fick inte spela. Nej, det ska vara på Lick It Up när de kommer in och presenterar och skriker Vinnie Vincent on gitarr. Fast samtidigt så... men de tog ju bort ensam solot på honom, så han fick inte ha något solo på scen. Nej. Ja, men det låter väldigt typiskt Paul, nu ska vi straffa. Så jävla Paul-grej direkt. Har vi knutit ihop någon slags påse här nu? För att... Ja, jag tänkte precis säga det. Ska vi inte gå till Bernts favorit? Att vi räddade inte Kiss. Var det vi kom fram till? Att Vinnie räddade inte Kiss? Och Bernt försvarsadvokaten säger att det är tveksamt. Men jag tror att han räddade Kiss. Eller du vill att han ska ha räddat Kiss? Jag skulle vilja prata med den journalisten som skrev den raden. Att han räddade Kiss? Jag vet inte vem som har skrivit. Är inte det Free Size of the Coin som räckte ur sig det? Du kan prata med dem. Ganska så, inte nyligen utan under en längre tid, så har vi alla efterlyst någon form av trevligt jubileum ifrån Kiss managementbolag eller Kiss Online eller Pophouse eller vilka det nu är som bestämmer och vem som bestämmer över vad. Vi har ju till exempel gärna önskat oss en liten Kiss-box. Vi kan ha önskat oss en liten Dress to Kill en box eller varför inte en liten Alive-box. Alla de här jubileerna har kommit och de har gått. Inte Dress to Kill och Alive. Nej, det har inte gått. De kommer i år. Ja. Lugn och fin bara. Jaha. Men det som då händer istället, eller kanske en liten Hotter than Hell, så jag hade suttit fint förra året. Men, och då tänker man som så här, hur ska man kompensera på något vis? Har man några bra idéer? Och de enda idéerna jag ser från Kiss Online, det handlar om att man ska få köpa till exempel en bildskiva, Kiss-bildskiva, och så ska man köpa massa merch samtidigt. Och för oss då som inte var tillräckligt snabba bland de här 500 exemplaren i de här kitten, jag kanske bara vill ha en skiv. Jag vill inte ha massa t-shirtar. Så hör vi ju nu väldigt mycket snack om att men nu kommer det bli bra. Nu har vi folk som förstår sig på Kiss som är inblandade i beslutsprocessen och så vidare. Så nu blir det bra. Ja. Och då till min absolut stora överraskning så kommer det en försäljning på en liten 5-tums guld-EP eller guldsingel. Ja, äntligen. För 500 000 spänn i 5 exemplar.
Alltså är det bara 5 exemplar på den också? Det var det jag tänkte också. Frågan var, finns det några tillverkare eller kommer de tillverka dem efter beställningar? 5 exemplar är personligt undertecknade utav Gene och Paul. Oj. Okej. Och sen så finns det ytterligare ett antal varianter på det här i olika valörer, eller vad man ska kalla det för. Vem är målgruppen för de här skivorna? Alla. Jag är på väg dit, Roger. Ja. Som jag till exempel, som är en hängiven Kiss-fan som sitter strax utanför Stockholm. Ja. Det är kanske inte riktigt det jag vill lägga 5 miljoner svenska spänn på. Alltså $500 000. Det är ungefär... Nej, $50,000. $50,000. Är vi överens om det nu? Ja. Det är i alla fall 500 000 spänn. Ja, absolut. $1 ligger idag på ungefär 12 spänn. Ja. Ja, då är det ännu mer. Då lite mer. Säg 625. Ja. Okej. Men då har vi ett härad i alla fall. Ja. Jag ska inte säga vem vill betala de pengarna? För det finns säkert de som vill betala de här pengarna. Det finns säkert de som tycker att det här är en otroligt fin sak. Men vad är du upprörd över då? Jag skulle vilja ha sett någonting. Alltså, det har ju tagit tid för det här gänget att komma på att men vi ska göra en guldsingel för en 625 000 spänn. Istället för att använda sig av den tankekraften, kanske de skulle ha haft en tankekraft på en liten box eller någonting annat som folk i allmänhet kan köpa eller som svenska Kiss-fans lätt kan köpa utan att det blir frakt och tull och moms. Och nu har vi ju en ny farbror Trump, som dessutom vill ha strafftullar, så att Gud vet vad. Inte på det de säljer själva. Ja, men vissa av de här sakerna kanske ska importeras bara om den skulle pressas här i Europa och skicka, då blir det straff. Ja. Problemet är att om du fraktar guld från USA och det är värt mer än 4 500 spänn, så är du tvungen att betala 30% i tullavgift för det. Oj. Ja. Okej, vi lägger på det också. Ja, precis. Det blir bara värre och värre. 30%. Det är för att det inte ökar konkurrensen på guldpriser i Sverige om man lagt på det här. Så upp till 4 500 får du ta med dig skattefritt. Sen åker du på 30% skatt på det över 4 500. Det här kostar liksom 600, det har räknat ut själva. Men det är ju en investering. Men Marco, vem är det du lurar nu? Ja, men det är ju du har ju guldvärdet alltid. Ja, men hur mycket guld? Hur mycket guld är det i den där då? Det framgår ju inte. Är det en guldtacka i värde, då är det ju jävligt bra. Då är det en bra deal. Då kan man ju köpa det i den formen i sådana fall. Eller vad man vill. Det är ju det, men du hade ju 2 varianter. Du hade ju den som passade den ekonomiska plånboken. Den kostar bara 30 000. Ja. Och det är en annan metall istället. Då är det guld, den är guldpläterad, det är ett skal utav guld. Så den ska du inte spela, för då kan den ju försvinna guldet från spelet. Men 30 000 spänn. Ja. Det är mycket pengar. Ja. Men varför är ni upprörda att det är mycket pengar? Är det bara där det hakar sig? Nej. Jag är inne på Bernts spår också. Om man nu ska hålla intresset uppe och så gör man limiterade grejer som få människor kommer att kunna köpa av ekonomiska skäl och det. Istället för att bomba ut saker som alla kan köpa för att hålla intresset uppe. Men om vi vevar tillbaks tiden här ett antal år. Kom det inte en väldigt onödig produkt då som vägde massvis med kilon, var otymplig att läsa och hette Monsterboken? Kommer ni ihåg? Det är helt galet. Kiss held a press conference in LA Tuesday, August 21st to talk about the Kiss Monster Book, which is literally the biggest rock book ever published. The bound book stands at 3 feet high by 2.5 feet wide and 2 inches thick. The first run is only 1,000 copies, is individually signed, dated, and numbered by the 4 members of the current lineup, and are hand-stitched and bound in Italy by the same binder used by the Vatican.
It spans the full 40 years of Kiss. Gene Simmons and current drummer Eric Singer talked about the book. This is a book for the fans. The fact that celebrities want them to is not really the point. You know, it's we're proud of the book. It speaks for itself. By the way, you should try to pick one up even before you leave through the magnificence of those photos. Just the physicality of it, putting it on your coffee table. It's Better heavy. be sturdy. It is very heavy. It's close to 50 pounds. The band acknowledges the book is not for everyone and it retails at a whopping $4,250. Current guitarist Tommy Thayer and Paul Stanley chimed in. It wasn't a matter of making a decision. It was a matter of how much it cost to produce the book and then to not wind up doing it for charity, so to speak. It's great to support charities, but not when it's just taking money and throwing it into the wind. So the book costs that much because it's a piece of art. It's hand-bound. We didn't arbitrarily set the price. It's, you know, it's priced according to the cost of goods, cost of manufacture. It's to produce this. It's quite expensive because the quality is complete high end, and it's one of the biggest books that's ever been produced. So it's there's some cost that goes into that. That's a big part of it. The book is handmade, one at a time, and there's 10 different editions. Obviously, U.S. edition here, but we have each edition. The flag of that country is featured on the cover. And if you open it, I don't know if we can open it, but each book is dedicated to the KISS Army of that particular country. And we've hand-signed and numbered and dated each edition. Den väntar jag fortfarande på en lämplig rätteslant. Vem släppte den boken? Var det Kiss eller? Jag tror att det var Kiss själva. Nej. Nej. Det var en licensierad produkt till ett annat företag. Okej. Okay. Som hade gjort det. Och så vevar vi tillbaks till nutid. Ja. Vem har släppt den här? Är det Kiss och Pophouse eller är det en licensierad produkt? Det är antagligen en licensierad produkt när du säger så. Ja, det är det. Så nu har vi löst det problemet. Så det är inte Pophouse som är skyldiga Bernt. Så nu får du ta tillbaks dina dumma antaganden och säga Pophouse är bra, de gör ett jättebra jobb. Ja, men det betyder... Pophouse de behöver ta kommandot över Kiss merchandise. Så ja, men det här kontraktet kan ju vara skrivet för länge sedan. Jo, men är det smart, undrar jag. Men har du ett kontrakt så styr du ju inte över kontraktet. Nej. Har du gjort och de har sålt in det kanske skulle ha kommit precis vid när Kiss skulle sluta, men det hann inte göra det. De hann inte få klart det. Och så kommer det nu istället. Absolut. Men ja. Ja, det är en tokig produkt. Den är lika tokig som Monsterboken. Den är till för de fans som tycker att jag vill ha det lite extra häftigt. Då köper man den där grejen. Hade jag vunnit på Eurolotto 1,3 miljarder, då hade jag väl köpt en sån där. Och så hade jag kunnat köpa en till dig, Bernt. Och så här får du en present utav mig. Men har du inte pengarna så är det en icke-intressant produkt. Så är det ju bara. Och sen förstår inte jag riktigt när ni säger att den är limiterad till 5 stycken. Jag tror inte jag vet inte hur många det är. Men var fick ni siffran 5 ifrån? Nej, det var Bernt som sa. Jag visste inte hur många det var. Tillverkar de efter beställningar eller är det ett x antal framtagna? Jag vet inte. Nu tar vi det här igen. 5 stycken är autograferade utav Gene och Paul. Alltså personligen autograferade. Det är ingen som tryckt eller annat. De vet vi om. Men sen vet vi inte om hur många fler exemplar det finns. För det finns ju 2 olika metallversioner. Det ena är guld utan autograf. Ja, den ena är helt guld. Och sen finns det är det brons den andra är eller något sånt? Nej, den är guldpläterad. Ja, okay. En guldbeläggning på så här lågbudget. Så att du får lite guld. Men tycker du, Marco, som också gammal Kiss-fan, att det här känns som den rätta produkten just nu? Om jag säger så här, den kommer lite fel läge. Om Kiss hade varit smarta, som jag sa till Niklas där, då hade de väntat till Pophouse hade gjort sina lanseringar. Att det här kommer och nu kommer det boxar. Men vi har en sån här grej också som är från
som vill spendera extra mycket. Då hade vi inte sagt någonting, då hade vi nog skrattat åt det. Ja, de som köper åt det där kan köpa det. Och det är ju samma med den här monsterboken när den kom. Ja. Det var ju väldigt mycket tråkiga bilder i den, väldigt mycket nytt. Så den var ju inte någon bok som man skriker wow, jag vill ha den här boken. Nej. Så att Vad tycker Johan och Daniel då? Ni har varit men alltså jag tycker så här att Kiss tyvärr har ju blivit så här att det är överklass majoriteten som har råd att köpa grejer och inte de som är medel- eller låginkomsttagare har inte en chans att vara med. Och det tycker jag är lite tråkigt för att Kiss är ju i början ett arbetarklassband och det har blivit tyvärr att det har blivit en högstatusgrej att vara ett Kiss-fan idag. Att man ska betala... men Johan, då ska jag säga, det har ju vi själva sett till. Att det har blivit det. Absolut. Ni är ju galna och går och köper bootlegboxar för 4 000 och lyckligt. Ja, absolut. Ni har ju själv sett till att marknaden är för höginkomsttagare. Ja, men bootlegs har ju inte Kiss med att göra. Jo, nej, men då blir ju det att Kiss får ju intryck att det här är en klientgrupp som vill spendera hur mycket pengar som helst. Och det har vi ju visat på kryssningar, vi har visat det på meet and greet och alltihopa. Vi köper gitarrer och allt möjligt. Vi har ju visat att vi är en grupp människor och fanatiker som spenderar hur mycket som helst. Absolut, det håller jag med om och det är liksom lite tråkigt för att jag tycker så här som Kiss-fan att oavsett plånbok så ska man ju kunna köpa saker man vill ha om man är ett stort fan. Även om det är demoboxar eller vad det nu må vara så ska ju alla kunna ha förutsättningar att kunna köpa utan att behöva sälja en njure eller ett öra eller ett öga eller vad det nu må vara. Och det är lite synd att det har blivit, men det ser jag även i bootlegskretsar att det har blivit lite grann överklassgrejer. Att alla har inte råd tyvärr och det är jättetråkigt. Men Kiss själva försöker ju ändå släppa, om du tittar på Creatures of the Night-boxen, den har ju kommit till alla digitala plattformar. Det finns på YouTube om du vill lyssna på den. Ja. Så att då behöver du äga den verkligen om du... Alltså det som har kommit den sista tiden som är limiterade bildskivor av bluttan. Så sitter folk och köper upp 50 ex och säljer dem för 3 gånger så mycket. Det är idioti. Absolut. Det är ju, de ska ju Men det sa jag ju till Pophouse när jag var på mötet hos dem. Då sa jag det. För de säger så här, vi kommer komma med limiterade utgåvor. Varför limiterat? Det enda ni gynnar det är sådana här som är skolper som vill tjäna massvis med pengar. Ja. Det är ni gynnar inte Kiss-fans. Istället sätter respektabelt pris. Tryck upp ett antal så att alla får råd. Och är man osäker på antal, gör en förhandsbokning. Om ett halvår släpps den här skivan. Beställ nu så att vi vet hur många vi ska göra. Ja, då har du ju dödat skalpermarknaden totalt. Ja. Nej, det är ju Kiss själva som bjuder in skalpers. Att en skiva 500x, ärligt talat en skiva 500x på Kiss, hur många Kiss-fans finns det i världen som samlar på Kiss? Du Marco, får jag säga 2 saker om det här. Och det är ju det att vilken djävulsk urusel det är det första. Så fruktansvärt dålig fucking idé. Att det här är det de kan kräkas ur sig. Det är värre än Berns kräka som man håller på att lägga när han mår dåligt. Alltså, en produkt som det är så få i antalet så att de flesta Kiss-fansen kommer aldrig ens att se den. Nej. Och för den andra så dyr så att ingen har råd att köpa den. När vi vet att det finns ett sug efter bootlegs och sådana här soundboards och allting. Så det jag tyckte det här visar framför allt, det är hur out of touch, nu vet vi inte riktigt vem som ligger bakom dem, men organisationen är helt out of touch med vad de borde ge till fansen. Så jag hoppas verkligen att nästa produkt blir någonting som är vettigt. Det här är ju nästan pinsamt. Den andra grejen är ju det att, då tror jag du var inne på rätt spår där Marco med den här monsterboken. Folk sa att den går inte att använda och den går inte, ingen köper den.
Men det skapar ju någon form av uppmärksamhet. Ja. Så det är den enda anledningen jag kan se till att de gör en sån här grej. Det är inte väl ens säkert att de behöver trycka upp någon. Men det skapar uppmärksamhet. Ja, det är en och en exklusivitet som kan vara tilltalande för brandet. Men för oss Kiss-fans är det ju absolut katastrofsläpp. Men kommer 5 stycken sälja? Ja, jag tror det. Det finns som några galningar där och tycker att det är häftigt att säga att jag äger den där. Men vad ger det Kiss i slutändan? Lite förutom pengarna. Ja. Du får ju inga nya Kiss-fans. Nej. Du sprider ju inte liksom, du skapar ju ingenting inför avatarerna och det här, någon anticipation, vad heter det? Sug efter. Ett sug, det var det här vi diskuterade en gång när avatarerna kom upp. De måste föda marknaden. Det är 2 år kvar fortfarande till avatarerna. Händer ingenting så kommer det dö. Ja, men det kommer hända massvis. Sen det har du sagt i 2 år. Ja, men i år kommer det hända. Det kommer Dress to Kill-box. Det kommer en Alive-box. Och sen kommer det massvis med soundboards. Ja. Det är rätt så sant. Så att det kommer komma. Det är bara det att den här produkten, den har inte Pophouse pratat någonting om. Och jag tror inte ärligt talat att de har vetat om den heller. Det är bara kommit. Det kommer en sån här nu. Var kommer den ifrån? Ja, det är en licensiering vi har gjort och nu får vi stå för den. Och det är någon som vill casha in. Och som tror då att Kiss-fans är villiga att betala det här. Och tycker att det är häftigt. Medan vår reaktion på vi 5 stycken tycker inte att det är häftigt. Det tillför inte oss någonting. Jo, fast det är lite farligt att lansera den på Kiss Online. Jo, men de måste ju lansera den någonstans. Jo, men då får man ju en känsla av att det är Kiss som ligger bakom där. Ja. Även om vi vet att det är en licensierad vara. Ja. Men Kiss är ju bakom, eftersom de har skrivit på papperna så är ju Kiss med på det. Ja, det är väl klart. Ja, så är det ju alltid. Men Pophouse har inte varit med på det där. Nej, så kan det också vara. Så att Pophouse har inte varit med på den dealen och de har ju sin agenda och de är väldigt noga, vad jag har förstått. Och jag har fått rapporter att det är väldigt noga, de lyssnar och jag har förstått att det går mycket jargonger hit och dit. Och det är ju svårt också när du har en grupp fans som är på en viss nivå. Alla kan ju ha sina privata önskningar. Och göra en privat önskning till jättestor grej. Fast den är inte en stor grej egentligen, men i hans lilla värld så är det en stor grej. Så du måste ju kunna sålla i alla dessa jävla idéer också. Vad är bra och vad är inte bra. Allt som kommer inte vi tycka är häftigt. Johan kommer väl gå igång på boxen och soundboardsen. Han kommer ju älska det. Ja, men jag har alla. Ja, och du kommer fortsätta köpa alla som kommer. Så att det är ju, alla har vi ju olika samlingar. Men Johan skulle aldrig lägga, fast han hade 30 000 att lägga, skulle han aldrig lägga 30 000 och köpa den här singeln som är guldpläterad. Nej. Och riskera spela den. Nej, för då tar nålen bort lite guld och så försvann det guld här på köpet också. Nej, så att det är en onödig produkt. Ja. Finns det någonting kvar som inte släpps som vi vet finns? Ja, det finns säkert hur mycket som helst, tror jag. Men man blev ju lite förvånad när de släppte den Creatures of the Night-boxen och så kom den här demon med som egentligen ingen hade någon koll på. Betrayed, som var nästan till färdig. Jag tror att det kan finnas en hel del.
Nej, men jag tänker som liveupptagningar och såna här saker. Ja, Finns det saker Men som... varför skulle det inte finnas det? Det tror jag. Ja, men som fans sitter på och håller på. Jaha, Typ du som tänker The så. Daisy. Du tänkte på fan. Ja, nej det vet man ju inte riktigt. Fast det dyker ju alltid upp så här. Det är ju som Johan Wallin i sin Bootleg Crazy där. Ja, nu har det kommit någon jävla ljudupptagning här. Ja. Och så blir man så, ja det har funnits förut, nu ska det vara sound. Det- Vad fan har man hittat den då? Det är för mig så här en gåta. Det ska finnas en inspelning av soundcheckerna för The Friday Live 82, va? Jaha. De har jag. Du har dem? Ja. Jaha, Varför ser det du var så jävla fan. lycklig ut för det här då? Vad är det därför som jag ju säger? De har jag sett. Sen ska man väl vara ärlig och säga, det är ju inte så mycket att hurra för Nej. den spelningen. Men det som jag tycker är superhäftigt, som Creatures-boxen, när den där demon kom med Paul Stanley på sång, Betrayed, som jag antar är någonting som Vinnie Vincent låg bakom till viss del, om jag har förstått det rätt. Tänk om man kan komma lös med några sådana där halvfärdiga låtar. Det är ju häftigt, för den kan jag lyssna på fortfarande ibland. Ja. Jag tycker det är som ett skit. Sen passar den ju inte riktigt in på skivan, men man ser ju att det kunde ha blivit en ganska bra låt. Ja, det jag saknar i Creatures-boxen är Back on the Streets. Ja, men det är ju frågan om den finns verkligen med Paul Stanley på vocals. Jag tror inte den finns inspelad. Tyvärr, när den inte kommer där så kommer den ju aldrig att komma. Får jag bara säga, ska vi stänga Bernts ämne om guldskiva? För nu har ni gått vidare har jag hört. Ja. Och då funderar jag på, eftersom ni nu alla är rutinerade poddare, Johan är ju lite rookie, men ni övriga har med ett tag. Då undrar jag, vilken podcaster, Kiss-podcaster, ser ni som en bra tillgång i eran Kiss-fandom? Finns det någon podcast och någon karaktär på den podcasten som ni uppskattar lite extra, som ni tycker tillför Kiss-intresset någonting? För att det kan ju finnas någon jag fastnar för där ute i etern som folk som lyssnar på det här inte riktigt har hittat. Och jag kan börja bara så att ni får liksom en idé hur jag tänker här. Och då, jag har ju lyssnat på, som säkert ni också har gjort, på jättemånga podcasts. Och de flesta är ju väldigt underhållande. Men ibland är det någon karaktär eller något sätt som gör att de sticker ut lite och man tycker de är lite extra intressanta. Och för mig har det alltid varit den här killen på... Det finns en podcast som heter Pot of Thunder. Som, de började med att de gick igenom varenda Kiss-låt i hela Kiss-katalogen. Exakt varenda en. Och liksom dissekerade dem. De spelar 10 sekunder, diskutera, spelar 10 sekunder, diskutera. Det skulle vara jätteroligt att vara med där. Men då var det en kille där som jag tyckte, han hade ofta bra... Alltså, han kom på saker som man kanske själv inte hade tänkt på i låtarna. Ja, det kan ju vara allt från att tänk på röstläget där på han som sjöng, eller den där gitarren låter lite så, eller där hör man ju liksom ett speciellt trumkomp. Så att han dissekerade de här låtarna så att det var jättespännande. Man lärde sig saker trots att man har hört de här låtarna hundratals gånger eller kanske till och med tusentals gånger. Och den killen, han heter då Chris typ Lathrop. Det är 2 bröder och han som är med. Och fördelen med Chris Lathrop är ju att han är ju rolig. De andra 2 är ju supernördar och de är bra på sitt sätt. Men den här Chris, han lägger till lite humor i det hela och är ganska han är ganska rakt på sak och säger vad han tycker också. Så för mig har alltid han varit en sån här som har liksom gett mig mycket och jag kan lyssna på de här. Sen när man lyssnar färdigt på alla låtarna i Pot of Thunder, alla Kiss-låtarna, har de ju fortsatt med andra artister. Def Leppard och Metallica och tagit låtar från dem. Det blir ju aldrig riktigt lika häftigt som när de tog Kiss-låtar, men jag kan fortfarande ibland när jag går till jobbet slå på den här Pot of Thunder och lyssna på den här Chris, för han är både rolig och insiktsfull så för mig är han kanske den podcaster som har betytt mest i mitt
intresse. Eftersom vi får inte någon ny musik, vi får ingenting från Kiss. Nu är det ju fansen som kan ge en saker. Jag tänker på senast nu med den här Kiss-quizen som man fick. Det är ju sådana här grejer som är ofta jag köper ju hellre det här än den där guldskivan som Bernt tog upp. Det här är mer värt för mig än den där guldskivan. Och det här är ju passion. Det här är ju fans som jobbar för oss alla i Kiss Army. Så de här 2 killarna ska ha en jätte-eloge. Och jag har ju gett dem mer pengar än vad jag gett till Kiss organisation de senaste 5 åren, tror jag. De har köpt alla deras böcker och allting. Men det är de värda. Och den här Chris i Part of Thunder har alltid varit en karaktär som jag tycker har hittat en egen röst och ett eget sätt att ta sig an Kiss-katalogen och har öppnat upp dörrar för mig som har gjort att det har varit intressant. Sen har han ju fel ibland tycker jag och tokigt, men han säger alltid på ett bra och roligt sätt, så att den killen, ni som lyssnar på det här, har ni inte lyssnat på Part of Thunder så är det bara att börja liksom. Jag har nog lyssnat för länge sedan. Jag tycker också jag känner igen det där. Ja, man kan börja om efter. Ja, det kan man göra. Men sen för att jag brukar, om vi säger de Kiss-poddar jag lyssnar på, det är Kiss FAQ när ni är bra. Och då är det är inte alltid ni är bra, ibland är ni fruktansvärt sega. Ja, men du Marco, du är inte heller alltid bra. Det vet Nej, det vet jag. Jag säger vad jag tycker. Ja, jag säger bara tillbaka här. Ja, det behöver inte ta det som kritik direkt. Jag blir förbannad. Nej, för att ibland är ni inte bra, för att ibland har ni så konstiga avsnitt. Och speciellt de här... Deathmatch. Nej, Deathmatch, det kan jag acceptera. Den är lite rolig ändå. För nu behöver ni ta upp de dåliga avsnitten. Fortsätt nu med det. Nej, men det var det här när de pratar om det här frågor från soundboarden. Ja. Eller veteboarden eller vad det är. Inte soundboarden. Och diskuterar och... Topicboard. Ja, och så blir det aldrig riktigt en diskussion. För ibland kan jag tycka att det kan väl inte vara det enda de har diskuterat. Det var ju en jättemesig grej att diskutera. Var det något att diskutera ens en gång? Och så tänkte jag, det måste... Och då får jag den här känslan att... Men Marco, du ska ju prata om det du gillar nu. Du är inte så negativ. Det kommer. Ja, okej. Och då får jag känslan många gånger att Julian Gill inte vågar ta upp de heta frågorna. Nej, och det men där är du lite rätt ute. Och det känns lite så, för det kommer så mesiga. Och ska man se kunskapsmässigt i den podden så är Julian Gill, han är intressant. Han sitter ju inne med mycket information och sånt här. Sen har jag märkt att jag tycker om Julian Gill när han är med i podden och när han diskuterar med er. Men jag har jättesvårt för hans monologer när han kör sina låtar eller när han är själv. För han blir jättemonoton tyvärr. Det är en nivå som går så här hela tiden. Nej, men vet du vad? Jag skulle behöva gått lite skola med honom och lära honom intonation. Som man pratar mycket om i min utbildning. Att man varierar i tempo, pauser och tryck. Gör det gärna så blir jag för att han har jättemycket intressanta saker. Men det blir att du blir trött. Jag blir jättetrött i öronen. Men han är en tillgång. Ni andra är också tillgångar, för jag tycker ni har roliga perspektiv oftast. Sen kan man diskutera han som ska vara det... Voice of reason. Ja, han får ju gå och kamma sig ibland med sitt jävla Gene Simmons. Alltså, så att det kan man ju säga. Men han är rolig ibland också tycker jag. Så att jag tycker det är roligt. Det är ett roligt gäng som passar ihop och ni trivs ihop. Det syns och det tycker jag är det viktiga. Ja. Annars är det väl Alex Bergdahls poddar. Det är inte alltid jag förstår dem. Men jag har faktiskt... Många Kiss-poddar kan jag tycka är väldigt bra. Det är roligt att lyssna. Man kan ta till sig vissa delar. Ibland kan det bli väldigt tungrott. Men i det stora hela så tycker jag att det är bra. Och jag gillade hans... Vad var det för podd han gjorde? Han gjorde en podd tillsammans nyligen om någon skräckböcker. Fredag den 13. Och jag var tvungen att skriva ett meddelande. Att det var ett riktigt härligt samtal mellan 2 jävla frikade nördar som går in i detalj. Jag tänker att han gick 20 steg för att döda den.
Hur kunde han göra det? Och jag bara sitter ni och analyserar fan alltihopa. Ja. Alltså jag tyckte det var fantastiskt. Jag skickade det till Alex. Härlig podd, fast jag inte är ett dugg intresserad av ämnet överhuvudtaget. Och då tycker jag att man har lyckats. Men annars har jag jag försöker hitta inspiration till olika poddidéer. Och jag brukar sno ibland utav Julian Gill och tänker så att det här kunde man gjort jävligt mycket bättre. Och så tar man det bästa och så gör man någonting annat. Sen vet jag att ni har blivit inspirerade utav oss. Tack så mycket. Då tycker jag att det är roligt. Och du har det är en äldre man och det är 2 äldre män som sitter och pratar om... Du menar Bernt och Marco? Nej, det är 2 äldre män i USA. Det är USA. Och de sitter och pratar om alla möjliga musik. Det är mycket Kiss de tar upp där, olika. Och han har sett en recension och då kan han läsa så här gamla recensioner. Ja, just det. Ja, den har jag med sett. Ja, vad har jag sett? Och man kan tycka så här, det där är töntigt. Nej, lyssna på den där. Han hade till exempel om Rat här. Och då säger hans kollega så här, jag förstod aldrig Rat. Och han säger precis, men jag tycker bandet fallerar på rösten. Och då kom det för mig så här, ja just det är där den där jävla problemet är. Den där jävla rösten, för bandet spelar ju fräck, hård musik. Men den där jävla monotona rösten. Och så gick in och tittade. Och han är ju skittråkig live nu också. Han är spinkig som fan, den där jävla... Vad heter han, den där Rat-sångaren egentligen? Ja, vi googlar det lite snabbt. Han är spinkig som atta, men han är ju lika jävla tråkig i rösten. Han sjungpratar ungefär. Och så att han är en sån här podd, men jag kommer inte på namnet på den podden, men den kan jag rekommendera. Steven Piercy heter han. Alltså, men den här podden då, att jag kan lägga upp en länk som en tips i våra poddar, och då kan jag tipsa om den här andra podden. För jag tycker det är bra att man lyssnar på olika poddar, för då vet man vad som är bra med våran podd och vad som är bra med andra poddar. Alla poddar har ju bra grejer. Sen finns det ju mycket poddar, de här stora poddarna som Free Sides of the Coin, som jag tyckte var bra en gång i tiden. Idag stör jag mig så jäkla mycket på när han sitter hela tiden och ska göra de här hatangreppen. Ja, jag skiter i att ni hatar mig. Jag vet att jag är bäst. Varför tar man den diskussionen ens en gång? Är det ett sätt att skapa någon form av bass, att han spelar den där rollen? Ibland jag tycker inte det är intressant att lyssna. Jag lyssnar väldigt sällan. Nej, det är långt. Och så därför det måste vara någonting jag har hört att andra säger. Ja, det är någonting intressant. Nej, jag tycker det är skittråkigt. Så men sen lyssnar jag på mycket andra poddar, och det kan vara från biopoddar som jag har lyssnat på, diskussionspoddar om politik. För du kan ju få uppslag i de poddarna på tema man kan göra som kan komma från helt något annat håll. Och det är det som är lite häftigt, tycker jag. Nej, men det är den kreativa ådra som blir lite liksom äggad av att titta på sånt där. Det är häftigt. Och är någonting bra gjort så är då är det roligt att lyssna. Ja. Då spelar det ingen roll vad ämnet är igen. Nej. Ja. Så har ni några andra själva någonting att rekommendera? Ja. Med No-podden. Yes. Nej, men allvarligt talat. När jag började lyssna på poddar så var det Alex Room Service såklart. Ja. Och sen när ni började, du och Bernt, så var det ju otroligt inspirerande. Man fick lära sig, och så var det jättekul att höra vad alla andra fans hade för åsikter om saker och ting. Så att jag måste säga att det är Let Me Know och Alex Room Service som inspirerade mig, att jag ville, kan jag få vara med i en podd? Ja, men då är jag gärna med. Ja. Sen så har jag lyssnat på, vad heter den då, med är det metal? De hade ju någon med Alice Cooper med alla hans skivor. Ja, det är en podd som Alex Bergdahl brukar rekommendera. Ja, precis. Ja. Och jag lyssnade på alla avsnitt när de diskuterade alla Alice Cooper-albumen som jag tyckte var jätteintressant eftersom jag gillar Alice Cooper såklart. Men annars så jag lyssnar på få poddar egentligen. Jag kan tillägga en som vi har pratat om en gång förut. Det är den här Claudio
Bergamin, han som gjorde de här Dennis Wollocks. Ja. Ja, de är riktigt bra. Ja, har man inte sett dem, tips, titta. Det som var häftigt där, det var ju det att man fick med den där gubben och prata så förbaskat mycket också. Ja. Det tyckte jag var så himla intressant och han hade så häftigt. Och Crazy Night, var det Crazy? Jo, med spegeln där. Omslaget där som... Det var så roligt att höra. Jag vill ha upp det där så att det ska vara rätt vinkel. Ja. Vilken jävla procedur. Ja, det var annorlunda då. Plus också att han ställer ju de rätta frågorna också. Ja. Men jag har för mig att han själv är formgivare också. Jag har för mig att han säger det i ett tidigt avsnitt. Det kanske han gör. Ja. Det finns ju inte, han gör ju inte så här jättemycket poddar så det finns, men alla de här med Dennis Wollock ligger ute på YouTube. Och det är värt att titta på de här. Ja, de har jag rekommenderat också flera gånger för jag tycker de är riktigt bra. Jag tycker det också var roligt att han visade upp någon alternativt omslag till Crazy Night. Precis. Ja, det var kul. Ja, de står där och sen skuggan. Så här. Det var mycket sämre. Men de Three-Sided Coins, jag har inte lyssnat på dem på flera år. Alltså, de har tappat bollen som man säger. Alltså. Jag vet inte vad det är. Ja, men sitta och skryta att man är bäst eller sånt där, det faller. Det tycker jag inte jag är bra. Men jag lyssnar inte så mycket på Kiss-poddar egentligen, utan jag lyssnar ganska mycket. Jag lyssnar på poddar, men det är ofta så här typ true crime och sånt där. Jag gillar det. Och det gör jag med. Ja. Får jag då fråga herrskapet, pratar vi om videopoddar eller ljudpoddar eller skitsamma? Det kan vara skitsamma. Det ingen roll. Ja, jag har en lista. Vad är en lista? Ja, men den får vara kort, Bernt. Nu ska du bara säga topp 3. Topp 1, inte topp 100, Bernt. Det såg jag att du var laddad för. Jag har jag har några stycken som är bra. Jag säger snabbt då får jag höra. Ja. Okej. Jag tror jag kan få ihop det inom 10 i alla fall. Till att börja med så har vi The Rock Experience med Mike Brunn. Tycker du att han är bra? Jag tycker att han är omväxlande. Han har mycket intressanta intervjupersoner. Jag tycker inte att han är intressant, men hans intervjuobjekt är väldigt intressanta. Var det inte han som fick göra intervju med Winner för några år sedan? Japp. Fullt möjligt. Han är ju med i hans high-end-klubb, förstår jag. Sen så har vi en sån här liten blandhistoria som heter In My Head. Det påminner väldigt mycket om en annan podd. Och det är som sagt en liten pöjk som lite då och då får idéer och intervjuar andra Kiss-fans. Och det ser ut ungefär som det ser ut just nu för mig. 5 stycken nissar som pratar om Kiss. Han lyckas få en ganska bra grej. Sen så går vi över till Kiss My Collectibles. För har man inget bättre för sig och kan sitta och lyssna på dem i 3 timmar om allt skit som de har köpt, fått eller what's in the box. Otroligt nördigt, väl värt att lyssna på. Och sen så har vi All Things Kiss. Och då undrar ni, vad fan är det? Jo, han är en sån här kille som har varit ute på olika Kissplatser och sammanfört originalbilder, originalplatser med hur det ser ut idag. Ja, just det. De är riktigt bra gjorda. Och sen så har vi killen som... Vad hette den? Den heter All Things Kiss. Okej. Näst sista är Kiss Diaries. Och Kiss Diaries är... Man har alltså plockat ihop alla Kiss-böckerna så att man har dem i en slags kronologisk ordning. Så är det någon som tycker att Ace är jävligt dum, ja då har du Ace version, Peters version, Pauls version. Det är alltså böckerna kan man säga som är omklippta fast i kronologisk ordning. Jaha, i kronologisk, okej. Så det tycker jag är coolt. Sen får ni en ABBA-podd också och det är Bobby's Brother. Bobby's Brother är en kille, en väldigt ung sort som har gett sig fan på ungefär som jag berättade om Kiss här nu, att han passade ihop gamla bilder med platser som de ser ut idag. Det var den här lilla brittpojken har gjort. Han har åkt till Sverige i tid och otid och så är han ute på Djurgården och han är på alla möjliga ställen. Han är i Västervik och fan och hans moster för att då liksom passa ihop
nutid med dåtid. Väldigt nördigt och väldigt mycket Kiss-känsla över det hela. Så, det är mina 5. Men du, jag får tacka för svaren. Och vilket svar av Bernt, det är världsklass alltså. Oj. Men, Sen det där du säger, gå runt och filma. Ibland kan jag tycka det var synd att vi inte gjorde något sånt där på den där Gene Simmons-grejen. Innan det riktigt hade kommit ut med filmandet. Det hade kunnat vara jättehäftigt. Vi har gjort faktiskt en Göteborgsvideo. Ja. Jo, den är sett. Men jag tänkte just inför konserten, i quizen, in till konserten, titta lite på det hade varit coolt. Men vi hade inte han kommer väl nästa sommar igen. Vi hade inte tänkt riktigt på det. Men att det här Bernt tar pulsen. Han är ju som gjord för att göra sådana intervjuer. Han är ju grym alltså. Den kom ju till bara för att... Ja, duktig. Därför att han har ju gjort Bernt-journalen förut. Ja. Och den har ju tyvärr, som jag sa till Bernt, den har inte mycket tittare. Och tyvärr, det verkar inte vara något intresse och Kiss-nyheter är dåligt. Och så började vi med den här skivmässan där och vi hade gjort de här andra innan och sen gjorde vi den här... Sita, nej, vi sa till Bernt, men jag tar med kameran så en mikrofon, men ska inte du vara med? Nej, det räcker att du bombar och han bombade ju på. Jag vet ju egentligen innerst inne att Bernt älskar att vara en sån här nöjesjournalist. Han går ju in all på en gång. Ja, vi har ju sagt det det första jag tänkte på när jag såg era poddar, det var ju, det här är ju the second coming of Jakob Dahlin. Det var det första jag tänkte. Vem var Jakob Dahlin då? Var det Bernt? Ja, men Bernt är ju the second coming of Jakob Dahlin. Daniel, jag har delat upp post till honom, till Jakob Dahlin. Men Bernt måste lära sig mikrofonteknik bara. Nej. Varför då? Ja, så det här att hålla... Jo, men jag har köpt ett sånt här man ska hålla sånt här fint och sånt här. Det kommer. Kommer du ihåg att vi skulle skita och stoppa i mick eller den för honom? Ja, jag skulle ge den till honom för skojs skull. Så skulle han gå runt och det hände ingenting. Nej, men Bernt är rolig och sånt här. Så att jag vet ju att han passar för den där rollen. Han tycker om... Men han blir alltid likadan så här. Ja, men ska inte du vara med lite då? Nej, det behövs inte Bernt. Jag sköter kameran. Det jag tyckte funkar bra, det var ju när ni var på skivmässan och så hade ni någon typ av summering där i slutet när ni satt båda två. Det tycker jag var som en skön avrundning på avsnittet. Det är någonting ni kan nyttja det där att man tillsammans och summerar. Hur gick det här egentligen? Ja, vi skulle ha gjort det på Ytons, men vi var lite slut och sen ville vi gå hem och så glömde vi bort alltihopa där. Men på skivmässan kan jag ju säga att där var både Bernt och jag, vi var totalt blåsta i huvudet efter det. Vi satt så här och sen nu är vi klara och äntligen. Jag tror du kallar Johan Flygare för Johan Wallin så. Ja, så att det var mycket grejer i huvudet. Men det är kärlek, Johan. Kärlek till alla. Nej, så att vi hade roligt i alla fall och jag skulle nog ha gjort den annorlunda idag. Idag skulle jag sa det till Roger, nästa gång vi ska iväg på någonting då behöver vi vänta, det är imorgon, Marco. Ja, men jag jobbar imorgon. Men då behöver vi en kameraman. Då kan man vara med 2 stycken. Men samtidigt så vet inte jag om det är bra med 2 stycken. För då blir det lite som Filip och Fredrik, det är 2 stycken som anfaller hela tiden. Ja, men det behöver inte äta varandras röv. Nej, men det kan bli jobbigt för den som står där. För nu hade vi ju jättebra gäster på Yton som var duktiga på att svara och tyckte om att prata också. Så att det, förutom Roger då, som var lite tyst så här. Ja, lite sådär tänkte jag med Roger. Han från Borås var ju inte snacksalig heller. Vem var det då? Borås? Han med Chris-tröjan. Nej, men han var ju det var det konstigaste jag vet med. Jag ska vara med, men jag ska inte säga någonting. Och han var inte från Borås, han var från Borlänge. Borlänge var. Men så på något sätt så löste Bernt det så fint. Att han avslutade med så här, det tar vi en annan gång. Och så när jag kom hem så här, shit, vi glömde ju spela ett slut. Men tack vare när jag såg det, ja, men då sätter vi in Rock'n'Roll All Night och så kommer Kiss, Good Night! Så det vart ju jättebra på alltihopa. Det kommer en fest en annan gång. Det kommer. Och då får ni se till att komma ner den 6 december.
Men vad tror du kommer hända då? Jag Men det kommer... vet du kanske, är det Det är det hemligt? som är, det är, Nej, det som är så det är spännande. hemligt. 2 lokaler, sa han. Det är eldtema. Eldertema, ja. 81. Då måste det vara pandat. 81 sa han året. Om det är eldertema, det vet, men 81 var året. Ja, precis. Men då Ja. blir det ju åt det hållet. Och Vi det, behöver... vad Ja. jag misstänker så blir det föredrag, men de sa båda, Josef och de, att när de blir klara så hör de av sig till oss och så blir det podd. Mm. Och så kör vi det. För att jag sa, ni behöver ju all marknadsföring ni kan få, så att vi låter er komma gärna och berätta om det där i sådana fall. Så att det kommer folk, för det får inte bli som på yton, så att nu kan jag avslöja efteråt att det är filmat och det ser ut som att det är jävligt mycket folk. Men vi är 10 stycken. Om vi var så många ens en gång. Men Marco... Med Josef och vad heter han den andra? Heter han Peter eller? Nej. Det var fler än så. Herregud, jag var där. Nej, inte Kiss-fans. Nej, men det sa jag Det inget var om. de små tjejer som sprang runt där, jag vet inte vad de Ja. Ja, de stötte ju på Bernt. De ville ju ha Bernt. Ja, det är klart. Bernt är ju en Ja. tjejmagnet. Det Ja. vet jag. Så att du vet, de ville hela tiden komma. Kan du inte intervjua oss lite? Fast hela det där inslaget får ju alla känsla av att det är så här asstort, asmycket på. Ja, men det är ju bra filmat då, tycker jag. Ja, absolut. Alltså, förstör inte illusioner för folk. Nej, men man ska vara ärlig. Alltså det här är lite grann som, om vi tar Kiss-konserten i Stockholm 1980. Den var ju fantastisk, den var ju makalös, den var ju Högljudd. wow. Ja, men, och så går man och frågar folk, är det värsta skit jag har hört? Fy fan vilket dåligt ljud det var, och högt var det, och jag såg ingenting. Det var Alltså, högt, det var det, men det var inte dåligt. Men det är inte det folk kommer ihåg. Folk kommer ihåg wowet. Ja. Jag var där, jag såg dem. Och det var fantastiskt och det var underbart. Det var ingen som sitter idag och säger att det var så jävla dåligt ljud. Men jag tänkte på det här, vi pratade någon gång om det här med att Kiss var farliga. När slutade Kiss vara farliga egentligen? Hur menar du farliga? Ja, men alltså när de såg farliga ut, om jag säger så, liksom, förstår du det här? 75. Ja, 80 definitivt. 82. Mark, så här, Nej. Roger. Tyckte de var jättefarliga 79, Johan? Nej. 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 Men de slutade vara farliga 75. Svar på din fråga, Roger. Ja. 1980, Eriksdalshallen. Jag har berättat historien, ni kan den, men för de som inte har hört den. Vi hade 7 stycken som skulle få träffa Kiss. 3 utav de föräldrarna stod och bad mig att personligen intyga och se till att inte deras barn hamnade i klorna på Kiss. Därför att de var så farliga. Men var det inte så att en hamnade i klorna hos deras... Holster. Hur länge tyckte vi som fans att de var farliga? Tänk dig det här liksom när vi var och såg Alex där, Detroit, blodet droppa. De var ju farliga fortfarande. Eller hur? Eller tycker ni något annorlunda? Ja, men om man kollar så här i efterhand så får man kolla lite grann hur de presenterade sig som band. Och tidigt var de ju ute efter att vara farliga. Du hade de här bilderna där de var flera kring någon lättklädd dam. Du hade bilder där de höll i knivar och grejer. Men det dog jag av ganska fort när de insåg att ska vi börja sälja grejer så måste vi nog kanske vara lite mer... Det är som de som gör filmer nu för tiden. De är ju hela tiden ute efter att få dem barnvän, alltså så att alla kan gå och titta på dem. Och där tror jag Kiss landar ganska tidigt. Redan till Destroyer börjar man tänka att nu måste vi försöka få med så många som möjligt. Vi måste få hit tjejer, vi måste få barn att lyssna på oss. Det är precis det här jag tänker komma till. De har varit farliga, de har hållit på med knivar, vi har tyckt de är farliga. Roger, glöm nu. Ja. Vilken underlivsspark det blir när Beth blir deras första hit. Beth, I hear you calling, but I can't come home right
and the boys are playing, and we just can't find the sound. Just a few more hours, and I'll be right home to you. I think I hear them calling. Oh, Beth, what can I do? Beth, what can I do? You say you feel so empty, that our house just ain't a home, that I'm always somewhere else, and you're always there alone. Just a few more hours, and I'll be right home to you. I think I hear them calling. Oh, Beth, what can I do? Beth, what can I do? Beth, I know you're lonely, and I hope you'll be alright, 'cause me and the boys will be playing all Ja, men det passar väl bra om man är farlig, att man är lite mjuk också. Ja, men hur är det ens möjligt att Beth blir en hit? Det är en av de sämsta Kiss-låtarna. Nej, så kan du ju inte säga. Nej, Det här är inte bra. Nej, Roger, nu får du kamma det här. Då vill jag svara lite grann på vad du sa. Jag vill att du ska tänka tillbaka till Kiss-konserten på Gröna Lund 1976. Ja, jag var inte där då, men... Nej, men jag var där, och mitt under trumsolot så tar helt enkelt Peter Criss och kastar ut knivar bland publiken. Ja, och de tar på olika ställen på kropparna på fansen. Det här är ju en välkänd historia. Det är till och med dokumenterat i en bok som heter Snöret. Där står han definitivt och kastar knivar. Men du ljuger, Bernt. Nej, jag skulle aldrig falla mig in och ljuga. Det där var ju en bok, det är inte sant. Hur reagerar Gene och Paul på att Beth Peter kastar kniv? Nej, men att Beth blir en jättehit. Avundsjuk. Inte ett dugg. Shit, vad bra. Nu kommer det ännu mer pengar i kassan. Fast det blev ju inte en jättehit. Nej, för de fick ju ett pris för Beth. Present the award for the young people's favorite new song. Well, how does one describe a pixie, an elf, a comic sprite, a kind of a melodious, mellifluous marvel of mirth, a miracle of magical merriment? Well, only one way. Just speak her name, ladies and gentlemen, Goldie Hawn. Music. It's a reflection of the times we live in. Today's music is frenetic and dissonant and cacophonous, which sums it up for me perfectly. I don't know what those words mean, and I don't know what's going on in the world either. But I do know that I can personally identify with three favorite songs we heard here tonight. Muskrats and ducks are my favorite animals. And I once knew a girl named Beth at camp. The songs you young people. Oh, is this for the young people?
shows as your favorites are Disco Duck, Muskrat Love, and Beth. And the winner is... Oh boy, it's a tie. I have to read the first one first. Congratulations, Beth! Award for the band for the best single of 1976. Anything's like he love you. I know. Obviously, Beth is my favorite song, not only because it's how Peter feels about me, but how every man feels when he's away from the woman he loves. Kiss is performing tonight, and they just want me to thank everyone for this great honor, and I want to personally thank Kiss. I love you. I should just mention that accepting for Beth was the Beth for whom the song was written, the wife of the drummer, Mrs. Peter Criss. Och det ska jag bara säga att Den har vi. jag trodde att det var ett fint pris. Och så kommer Ronny till oss och pratar om det här priset. Och så säger han att det är ett jävla skitpris. Ja, det var ju Lydia Criss som hämtade det. Ja, det är så, den är värd som toapapper ungefär. Ja. Det var inte 10 februari 77 de fick priset va? Ja, och så har de suttit till oss och fans och ljugit att det här är ett bra pris. Det var ingenting. Nej. Man måste kunna sälja sina grejer. Ja, det var på samma sätt som Lars Petersson gjorde det i boken Snöret. Det som står där är garanterat sant. Men om vi återgår till den här farlighet så tycker jag väl att Kiss ser ju farliga ut i början. 75 så ser de ju inte så farliga ut egentligen. Dräkterna är inte så farliga. 76 så är det ju lite häftigare dräkter. Ja. Så är de ju coola på bilder och sånt där. Men varför var det inte något tidigare låtar hitten? Förstår du vad jag tänker nu? Alltså typ Rock'n'Roll Night eller ingenting. Beth blir första hitten. Ja, men det har ju ingenting med du frågar ju farlighet först. Jo, absolut. Ja. Men de har ju jobbat på konceptet och sen... Ja, men Roger, för att få en hit så måste du få massan med. Ja, men hur... Massan är inte den som går dit och tittar på Peter Criss när han kastar trumpinnar och sånt. Vem var det som såg till att Beth vart en hit? Hur kommer det sig att den började snurra på radio mycket? Ja, det var så. Ja. Den låg ju med som B-sida på en singel och sen händer det som det brukade hända i USA. Att diskjockerna bara vänder på singeln och tänker på vad kan det finnas här? Var det inte Detroit Rock City på första sidan? Jo, precis. Jag var med det. Och sen när Beth vart en hit och vart det men att en diskjockey inte tycker att det är en bra låt, det måste vara en dålig diskjockey. Men de var trötta helt enkelt på Detroit Rock City. Eller så är det på den här, nej men det kan ju vara den sidan också att det kanske inte, det var inne med sånt där. 10cc och sånt där, har inte det kommit med såna här ballader hit och dit? Jo. Precis, att det är mycket sånt som skvalpar runt i etern och då måste det... Var inte då de här AOR-banden var som störst innan fallet kommer tidigt 80 där? Då var det inne med såna här jävla stora pompiga låtar som Viner hit och dit och Kärlek hit och dit. 1975 så har du ju 10ccs jättelånga I'm Not In Love. Ja, just. Då är det inte så konstigt att Beth blir en hit i sådana fall. Om folk redan har lyssnat på sånt där och fortsätter lyssna på det. Det är ungefär som... Menar du att det var en trend alltså? Ja, det är ju som ungefär du har grungen där, du har Nirvana och sen kommer det massvis med band och sen dör det lika tvärt. Ja, det är fort. Ja, varför gjorde det? Därför att vi var mätta på det där soundet helt plötsligt. Ja. Alla band kom ju så plopp, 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 alla skulle göra det och alla skulle bli jättestora, det skulle bli nya Metallica hit och dit. Inte vart det någon jävla Metallica. Är det något band som är stort efter det egentligen? De är döda alla nästan. Ja, de är döda alla. Ja, men det är ju det där att man blir ju trött också på att lyssna. Och det är ju samma de här Journey, alla de här banden. De var ju jättestora där
från 75 till 80. Sålde arenor hit och det är bara att titta på gamla konsertfilmer. Arenorna är proppfulla och det är bara kärleksballader hit och dit. Så att det var ju inne med sånt där och då passar ju inte Kiss, Detroit Rock City, Rock'n'Roll Over, Love Gun in på det. Det var ju lite hårdare. Ja. Det var ju tuffare att lyssna på det så då var det lite tufft. Sen kom ju någonting annat därefter, sen laser och grejer och fan. Vad var det skulle vara lejon också eller vad fan det var allt möjligt. Ja men lejon måste vara med på en scen och sjölejon. Men jag tycker ändå att det är märkligt att de är ju ett jättestort liveband när vi är live och allt det där och det ska vara och så kommer det bara en smörhit så att säga. Ja men det tillhör väl det där att det ska komma det här oväntade som blir hitten helt plötsligt. Titta på ett band som Scorpions. De har ju sina smörballader. Nästan alla hårdrockare. Är inte de förknippade bara med de här vad heter Wind of Chains och allt det. Medan de har gjort de här bra skivorna Blackout med massvis med dunderhit. Rock Like a Harry-skivan innehåller massvis med bra låtar. Men man kommer ihåg de här jävla softisarna sen. Tack vare den där jävla Wind of Change som kom. Så skulle allting låta sånt där. Herregud, förstörde ju jävla Gorbachev som la ner Berlinmuren där. Helt i onödan. Ja, och det finns flera hårdrockband. Och så fort som ett hårdrockband gör en ballad, då blir det en sucke. Så att Kiss var bara en i raden. Men de dödade ju precis sig själva, precis som AOR gjorde på 70 till 80. Så dödade de här hårdrocksbanden som vi älskade, dödade sig mellan 85 till när Nirvana kom. För det var ju tråkigt. Hårdrocken var ju som bäst mellan 80 och 85 där. Fan det är bara att ta varenda jävla år där. Plocka med dig 5 skivor till en öde ö från 84. Du kommer sitta och våndas i 3 år innan du kommer iväg. Men generellt är det väl så att de första 5 åren i en trend är ju de starkaste. Och även i ett bands karriär, om du kollar på Kiss första 5 år, det skulle ju kanske räcka med dem egentligen om man ska vara riktigt sådär. Det är då man är som starkast. Så det blir ju en reaktion. Det finns ju ingenting som räcker mycket längre än 5 år. Det är samma sak med tv-serier och sånt där. Det finns någon gräns där kring 4-5 säsonger. Då blir det ofta sämre. Ja, när det går för långt. Det tar för långt. Man drar ut på någonting. Och ska man det bästa? Var det Dallas som tog vad var det han? Bobby Ewing. När kom han tillbaka? Det var ju bara en dröm. Jag har tittat i onödan på flera säsonger. Fy fan. Underbara med jämförelse med Kiss och Bon Jovi 1987 Crazy Nights. Att Kiss skulle bli det nya Bon Jovi. Och det får mig att spy galla. Vad finns det på Crazy Nights skivan som låter som Slippery When Wet? Desmond Child. Ingenting. Ingenting. Absolut ingenting. Tycker du inte det? Och så går vi på turnén. Tar vi imagemässigt, scenkonstruktionen, ingenting. Vem har sagt att Kiss skulle bli Bon Jovi 1987? En journalist, kära du. Det är min fråga. Ja, men jag ska vara ärlig och försvara den där journalisten att det är nog väldigt mycket Bon Jovi i det. Är det? Ja, är det inte samma producent? Ron Nevison? Fast producerar han Slippery When Wet? Nej, det kanske han inte gjorde, men han producerar Bon Jovi. Ja. Du har Desmond Child som skriver låtar åt bägge banden. Men jag kan ha fel här nu, men vi var ju på föredrag i Västerås om det där. Sa inte Alex Bergdahl där att de kom in med lådor och Gene Simmons jag har nästa Bon Jovi-hit och så sa Paul, det har du inte alls, lägg undan den där jävla lådan. Här ska det pratas riktiga hit. Och så kommer Paul Stanleys att det var ju bandet som var nummer 1, Johan. Och sen har du det att tänka på det att
Kiss har alltid följt trender. Det enda gång de inte har gjort det var i början av sin karriär. Sen började de följa trender. Tills det äldre kom, då följde de inga trender. Jo, de följde en trend som de trodde på. De trodde att det här är nästa. Vi ska vara först. Konceptalbum vi ska under vara den här först. tiden. Ja. Då har jag en fråga. Vilken låt på Crazy Nights-plattan låter som Slippery When Wet? Det är inte det att det behöver låta. Känslan finns där. Ja. Jag tycker nästan Hard in the Shade är mer åt Bon Jovi-hållet när de börjar men den är så dåligt producerad. Ja, men så där tycker jag man kan verkligen se likheter med de här akustiska introna och de här berättelserna som är stories där du har två karaktärer som ska ta sig igenom livet. Där finns det många saker som de har lyft från Bon Jovi. Så det tycker jag nästan är en tydligare koppling än mot Crazy Nights. Vi behöver alltså lyssna in oss på Bon Jovi-plattorna från 80-talet och återkomma. Och det har jag gjort. Plus att jag har vänner som är Bon Jovi-fans. Har du sådana vänner? Men de... Tyvärr. Men, som jag har bett dem lyssna på Crazy Nights och så göra någon typ av jämförelse. Kan ni hitta någonting? Och de säger nej, absolut. Men de här vännerna, Johan, de här vännerna som du har runt det här runda bordet, vi har inte fått den möjligheten. Nej. Jag har varit på Bon Jovi-konsert. Det har jag också. Det har inte jag. Jag har sett dem som förband och sen var jag på den här... Ja, det är det jag har gjort också. Nej, jag har sett... men de var på den här skivan som är blå med någon... New Jersey. Är det New Jersey det? Ja, det är den. Och jag måste säga att då var Rainbow Child-band. Dan Reed Network var förband. Ja. De var riktigt bra. Och så kommer jag ihåg Bon Jovi gjorde en jävla bra spelning. Ja. Och då tänkte jag så här, fan vad lik Paul Stanley han är egentligen. Eller är Paul Stanley lik Bon Jovi? Ja. Vi skojar lite om Bon Jovi, men de har ju jättemånga bra. Ja, det får man ju säga. Ja, absolut. Sen gillar jag väl inte de här skivorna när bandet splittras hit och dit. Keep the Faith var väl sista som var riktigt. Ja, så att det... Jag har lite svårt för det här lite mer kommersiellare soundet när man försöker närma sig. Däremot tycker jag den här dokumentären som kom, var det förra året, den ska man titta. Ja, du har rekommenderat den förut. Kanske jag gjort redan. Ja, du gjorde det på Peter Criss-podden. Jaha, Thank You Good Night, The Bon Jovi Story. Den är jättetrevlig. Men den bästa dokumentären är ju fortfarande Some Kind of Monster. Oj. Men överlag kan vi döda den här myten om att Kiss skulle bli nya Bon Jovi. Vem sa det egentligen? Om jag ska vara ärlig så låter det nästan som en fråga. Jag tror att det dök upp i tidningen. Jag tror att Jörgen Holmstedt är skyldig. För det finns ingenting på Crazy Night som låter som Slippery When Wet. Nej, men det finns... Men vilken trend har de följt? Är det lite mer Def Leppard eller vad är det de har försökt härma? Ja, Def Leppard också. Men Def Leppards stora skiva kom ju 87 där. Den släpptes i samma år. Kan vi som inte har haft den här möjligheten innan du vill mörda för glatta livet. Ja. Vi kanske kan få lyssna igenom de här och så kan vi få återkomma i en kommande. Absolut. Vi var lite oense här om det där. Jag tycker att det finns lite Bon Jovi-vibbar. Jag tycker bara att det är en inte riktigt ärlig... Jag är väldigt ärlig mot dig. Men Paul Stanley hade ju på Crazy Nights-turnén hade han ju en jeansjacka på sig. Ja, men det är ju Bon Jovi-vib så det stänker om det. Ja, men han ville vara nya Bon Jovi alltså. Har Paul Stanley sagt att vi ville vara det nya Bon Jovi? Nej, det skulle han aldrig säga. Nej, det ska han säger vi är det nya Kiss. Kiss är bättre. Ron Nevison har inte producerat Bon Jovi. Det var Bruce-platta. Det är inte Bruce Fairburn som har gjort det. Det är inte Bruce Fairburn som har gjort de här Bon Jovi-skivorna tror jag.
Men Heart släppte ju Bad Animals med Alone på. Ja, precis. Så kan vi inte släppa det här jämförelsen med... Nej, Bon Jovi Bernt vill inte släppa. Bernt måste lyssna först. Ja, Bernt vill inte släppa. Bernt kommer in med ett veto här nu, Johan Wallin. Så nästa avsnitt är det Bon Jovi versus Kiss. Det blir... Det ska inte vara något. Nej, men jag tycker att det är inte riktigt rättvist att någon journalist har liksom... Ja, men du retar ju dig på den där frågan som jag retar mig på det här. Angel är vita Kiss. Ja, det är de inte. Nej, för det är så jävla töntigt och Bernt tycker att det stämmer till fullo. Där har du fel. Vi har gjort en hel podd och vi gjorde en överenskommelse på slutet. Och vad överenskommelsen är, det får ni se. Jag sa ingen överenskommelse med dig att jag accepterar vita. Det finns aldrig i liv. Så jag säger så här att jag har gjort vad jag kunnat för Kiss-fansen som gillar Crazy Nights. Vi har ingen likhet med Slippery When Wet. Absolut ingenting. Jag har erbjudit mig... Men om vi konstaterar att Kiss var inte på topp på den tiden då? Jo, det var de. Jaha, Ja, men jag tror vi var klara där, va? Ja, nu stänger vi alltihopa här nu. Är vi klara här nu? Det här var ett fritt runda bordssamtal och nu ska redaktören fundera om vi kan ha så här fria runda bordssamtal. För det blir väldigt djupt i vissa ämnen och väldigt ytligt på andra ämnen. Så att vi har konstaterat då att Roger har hittat lik i garderoben. Och sen har vi konstaterat att Johan Wallin har kommit fram till att Paul är inte Bon Jovi. Nej. Och Bernt har kommit fram till att han ska inte satsa på en guldskiva. Han ska tillverka en egen skiva istället och sätta på väggen. Och Daniel, kom du fram till någonting eller du bara åkte med som jag? Vi åkte bara med lite här i vågorna här och skvalpa. Han körde sina poddfavoriter. Ja, han körde podd, men det var bra. Lite poddtips, det skadar aldrig. Ja, poddtips skadar inte. Tänkte jag säga, skadar inte. Ja, vi har nog alla bjudit på lite poddtips här. Ja, det har vi gjort. Så att det viktiga är att det ska vara ett trevligt samtal och det har vi väl haft. Tycker jag. Ja. Fast vi inte har varit överens. Och så, ja, men vi behöver inte vara överens. Nej, det kan man ju inte vara. Men det bästa är att vi har gjort så att Bernt har frisknat till. Har ni tänkt på det? Ja. Jag orkar bara 1,5 timme. Nu är han ju nästan frisk, killen. Så att, bra jobbat, killar. Jag sa ju det innan. Håller ni på så här så måste jag åka på skimässan imorgon. Då får du ta ledigt. Jaså? Du är så frisk så att du ska åka på skimässan. Nej, det sa jag inte att jag skulle. Men jag ska jobba och sen är jag bortlovad. Ja. Låna ut kameran till Bernt så får vi något coolt av. Han har väl mobil? Han kan ju gå omkring med en sån där. Ja, det kan han göra. Här är Bernt. Vad gör ni? Ja, du kan ju gå och fråga Johan Kihlberg, vad säljer du för någonting? Ja. Jag såg bilder, det var replika. Ja, men det var en gammal bild, det är inte säkert det ser ut så där då. Jag är nere fredagen den 13 juni. Det låter inte bra. Ska vi göra någonting då? Jag ska titta hur det ser ut här. Ja. Fredag den 13 juni. Ja, det är länge. Iron Maiden. Ja. Jag jobbar som tur är hela den jävla helgen. Jaha, med lördag då? Jag är ledig på kvällarna, men då ska väl ni stå där och skrika Run to the hills. Wasted years är bättre. Jag jobbar båda de dagar, 13 och 14. Men det måste ju göra en reportage när jag är nere i Stockholm. Men sätt Bernt på det. Sätt Bernt och en kamera på Johan. Då har du ett perfekt avsnitt. Vad är bättre med Iron Maiden än Kiss? Ja. Nej, det är det inte. Lätt svar. Men let Kiss 1980, vi kan jämföra det med Iron Maidens Killer då, eller hur? Ja. Nej, den jämförelsen ska vi inte göra, för där förlorar vi där tyvärr. Jag trodde vi hade stängt den här lådan. Ja, nu är Bernt kissnödig igen. Blåsan kallar prostatan. Så tack så mycket allihopa och hoppas ni har haft det trevligt med oss idag. Runda bord, det blir långa samtal, onödiga samtal om ingenting, fast väldigt mycket samtidigt. Så tack så mycket allihopa. Hej då! Ciao. Hej då!